Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. God morgon och varmt välkomna till Eurotalk Weekend och till en ny lördag med oss, denna fina, trevliga panel. Vi ska prata lite om Svanens FPL-bygg. Du ligger alltså, vad sa vi, 39 overall. 39 000. Inte på plats 39, utan 39 000. Inte riktigt helt nöjd med det. Har mer att ge. Lite lack på osten igår på Pereira. Alla andra har dragit sitt wildcard, inte jag. Man tuggar på liksom. Vi sa det också, du är ju stark på hösten. Nej, ja, precis. Ja, exakt. Höstsvanen är ruggig. Och har lite märkligt lag ofta, men du har ju fått väldigt mycket pröjs för att du skippade Salah från start. Mm. Du har inte haft dem alls. Mm. Och valde KDB och Luis Diaz istället, va? Äntligen. Alltså som, jag har ju i tre år... Du gjorde ju samma förra året och då fick du ju väldigt mycket skit för det. Jag har ju i 2-3 års tid liksom väntat in Salah-choken. Men vi behövde ett nykritat kontrakt för att verkligen få det. Så att nu äntligen ger det pröjs. Ja. Det är fint. Det är fint. Men Jalkimo, vet du vad som är det bästa med den här helgen? Berätta. Det är 16-15 idag. Ja. Då ska Svanen kommentera Barca. Oh! Det har du inte sagt. Nej, nu... Vad ska jag göra? Barca Elche idag. Helt fotbollslördag i Europa. Alltså, jag ska på 30-årsfest ikväll. Och då, den börjar 17.30. Vi ska så här samlas en timme innan för att ta en fördrink. Här kommer jag ställa in. Jag ska se Svanen kommentera Barcelona. Det här är historiskt. Mm. Du vet vad det fina är då? Att man får möjlighet att skicka de liksom de här fina små syrliga ifrågasättningarna. Vi kommer ju ta upp veckans omgång. Champions League. Till exempel. Men är Svanen de verkligen där? Han har bara förberett spikarna. Dest. Har ju inte vunnit en Barca på, du vet såhär, det var många som hävdade att Dest var en av världens fem bästa högerbackar. Nu är han inte kvar. Ja, och såhär, fortfarande, Lewandowski har det sista lilla steget. Lewandowski, dålig form. Målös senast. Nio mål på 7 matcher. Jeremejeff har ju fått den på flera ställen. Dålig form, målös i en match. Ja. Ska Leva få höra också. Ska han få höra. Nej, det ska bli underbart som du sa, Sabri, att få höra Svans målvrål när Barca gör 6-0 mot Elche. Det kommer ju bli som de här italienska... Du vet, i Italien så är det ofta... Du har ju vanliga kommenteringen på Sky, men så är det ofta... I alla fall back in the days så hade ju... Klubbarna hade egna kommentatorer som körde radio för de som inte hade råd att köpa Sky eller Mediaset eller vilka det nu än var. Och då var det ju allt... Du vet, när Napoli gjorde mål till exempel och det var Napolis officiella, då var det ju... Gol, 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 den där. Mm. Och så när de andra gjorde mål, då var det ju bara... Milan. 1-0. Så kom jag. Den kör du. 1-0. Barca. Mönsteranfall. Sjukt snyggt mål. 1-0. Och där har vi 1-0. 1-0 Lewandowski. Marcelo sitter bredvid och skriker. Oj, oj, oj! Som han alltid skriker, Marcelo. Han är underbar. Ja, jag och Marcelo gör det tillsammans. Har du fått lite uttalstips eller? Kommer du köra Petre? Jag kommer... Lewandowski. Det spanska. Metal skriver på YouTube. Spansk också. Oj, nu måste man ju nästan se bara Sergio. Förstår du hur många tittare nu som du har dragit in till den här matchen? Bara för att det är Svanen och Dubai. Alltså, fotbollslördag också, alltså, det är studioinramad bara Sergio. Oh. Snackar vi? Det är lite märkligt att just den då öppnar studion när det är bara så här. Ja, men det är studio från alltså 15.30 till typ midnatt där någonstans. Så att det är en härlig dag på Sibon. Härlig dag. Vad gör du mer då i helgen? Mer i helgen så gör jag ju kanske framför allt av fotbollssöndag Europa och Milan-Napoli. Rafael Leao avstängd 20:45 eller vad. Oj, vad tråkigt. Tråkigt med Leao avstängd ändå. De nyheterna kommer du inte leverera oglatt. Nej, det kommer nog inte vara någon leende. Exakt. När jag levererar den. Nej, men det blir faktiskt en jävla match. Den matchen brukar vara rolig. Framförallt som Napoli-supporter brukar den vara rolig. Napoli har faktiskt ganska
lätt för Milan borta. Mm. Ganska svårt för Milan hemma. Mm. Vilket är sjukt. Så det ska bli roligt att se. Det är två lag i ganska, eller bra form. Mm. Båda två. Så ja, det kan nog bli en jävligt rolig det match. Det borde bli bra match. Ja, verkligen. Sabri, hur mår du? Nej, jag mår super faktiskt. Mm. Superbra. Du har haft lite tandvärk. Va? Du har haft lite tandvärk. Nej, men det är det värsta som finns. Mm. Alltså, jag har brutit armar och ben. Tandvärk är ju det värsta. Håller med dig. Den är ihållande och svårare att komma undan. Nej, det är jobbigt. Mm. Men nu är det bra. Ja, bra. Mm. Det är mycket snack om din frilla, Svanen, där i chatten. Har du gjort något med den? Eller? Jag kollar. Han brukar vara på mig om du står upp. Det ser bra ut. Ser bra ut, eller hur? Alltså, så kör jag lite brandfarlig idag. Den är lite, alltså, den är lite torr. Lite kortare. Eller längre här, kortare där. Lite produktfritt idag. Det är produktfritt, skulle jag säga. Det är det som är grejen. Det är lite fluffigare. Ja, lite brandfarlig sådär. Brandfarlig. Ja, men känns bra. Ja, nej, men du ser lätt och ledig ut då. Tack så mycket. Det var något mer som skrevs här i chatten. Det var någon som ville prata om Roger Federer. Det känns som att min spontana känsla är att Jalkemo skulle kunna tänka sig att prata om Roger Federer. Ni vill inte prata om Roger Federer. Alltså, jo. Jag är ju... Alltså, Federer Nadal är ju tennisens Messi Ronaldo. Du är ju så mycket till Nadal. Jag är Federer. Är, jo, men alltså, det är en korrekt spaning. Vad är jag då? Federer. Du är Djokovic. Nej, jag hatar Djokovic. Ja, men du är Federer. Nej. I alla fall. Broder. Ja. Älskar. Alltså, så här, jag skulle säga att alltså, förutom golf gillar jag att följa, så är ju tennis den tv-sporten som förutom fotboll är nummer ett. Ja. Så det här är ju, alltså, den rivaliteten. Nu ska vi inte gå dit, men golf. Det är stort. Det är det nummer ett när det, när det verkar semifinal. Du tittar inte på en sådär round åtta, liksom, när Federer... Round åtta. Ja, men vad fan det nu heter. Man kollar i Wimbledon-finalen. Vi kan också säga kvartsfinal eller semifinal. Round. Alltså så här, åttonde rundan är ju typ finalen. Exakt. Nej, men tänk det är ju i alla fall fyra rundor innan ni kom åttonde. Därav så är det i alla fall Sabri, han kollar inte. Jag kollar. Men du är Team Federer i alla fall. Ja, Team Tsitsipas. Men, och Kyrgios. Såklart. Nej, men Wimbledon-finalen, den ser man ju. Men det är så att jag sitter, man sitter ju inte och tittar liksom. Jävligt. Men tennis är ju så här klassiskt, när man har en ledig dag, alltså man är, du vet, den kan ju stå på Eurosport, men man sitter ju inte bänkad. Nej. Du vet, den kan ju vara där i bakgrunden och så fixar att man. Att bänka sig och verkligen liksom sätta sig in i en tennismatch. Jo, men det gör man ju när det är Wimbledon-final till exempel. Jo, absolut. Man gör ju inte om det är tredje rundan i Wimbledon liksom. Nej, men det, så är det ju. Nej, jag Federer husgud här borta. Nej, det är så väntat. Lika väntat som det att du älskar Nadal. Ja, men du vet, lite mer gentleman, lite mer, lite smutsigare. Ja, men ni pratade om det lite i fotbollsmorgon igår. Alltså det här att Rafael Nadal har dåligt rykte. Det är för att Söderling inte kunde behärska hans, alltså så här, att han tog lång tid på sig att han förlorade och Söderling började psyka honom. Då har Nadal blivit bad guy i Sverige medan han är, förutom Federer, typ den mest uppskattade på touren i modern historia. Han är ju egentligen också en liksom gentleman. Ja. Och väldigt artig och liksom... Fint liksom Nadals också tack till Federer när Federer var och slutade. Det är egentligen man har med sig. Men släpp tennisen! Alltså nu måste vi vidare från tennisen. Vi har sjukt mycket grejer. Hex vill prata Pittsburgh Steelers Patriots. Det är amerikansk fotboll. Det är nej. Jag såg att Martin skrev att han stod sket och kollade på oss. Då fick jag lite jobb. Hyllar vi? Jag förstod att amerikansk fotboll, då tänker man ju bara på två spelare. Man tänker på den där Brady och Beckham Jr. Det är de enda två. Och där är man ju också team Odell Beckham Jr. Jag är Gronk, det är min gubbe. Vet inte vem det är. Rob Gronkowski. Körde med Brady. Jag tänker bara på stackars och köpte Brady sista tröjan och så gjorde han en säsong till. Så det är någon jag måste komma och tänka, eller jag måste komma på det, men det är någon spelare i någon sport som jag var lite oväntad att det var din gubbe. För OBJ är också väldigt väntad. Det är en artist liksom. Det är en gillig artist. Åh fan faktiskt. Hörrni, vi ska faktiskt börja sömna. Nej, det är en härlig start, Viktor Tjernberg. LKPG, ja men inte NFL. Det här går fan gränsen. Nu går vi vidare. Och så vi pratar volleyboll också. Nej, nu måste vi faktiskt liksom sansa oss lite här. Vi ska gå igenom veckans hålltider, eller veckans med programmets hålltider. Men innan vi börjar, Jalkemo, du kom lite sent idag också. Han är slut. Du var iväg någonstans. Jag kom till i! Låt mig vara! Där var kaffet nära.
Dit ska vi inte gå. Nu har vi varit spretiga nog. Men du har inte nio. Fan, det är fan bättre än NFL ändå. Du har inte nio i alla fall. Okej, programmet såltider. Ja, 0-0 av veckans snackis här, senast är 10-0-0. Då har vi ett nytt moment. Svanen, berätta vad det är för någonting. Nej, men det får vi egentligen se. Men alltså, jag tänkte så här, det är lite inspirerat utav andra saker. Men det är väl veckans liksom hitlist och veckans shitlist kan man säga. Mm. Veckans babe, alltså du vet. Och det är ditt moment, det är ditt förslag här då. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Ja. Och där får vi se lite grann. Det är spretigt. Om chatten eller om tittarna gillade den här första kvarten med spretigheten. Så här kan det bli spretigt. Det kan bli högt och lågt. Det kan bli seriöst och oseriöst. Det där är alltså ett citat från Gennaro Gattuso på någon presskonferens när han var tränare för Offi Kreta. Ja, i Grekland, ja. Och han som översätter är så trött. Han har inte med honom. Nej, han pallar inte översätta. Han sitter där och always Malakia. Han är ju galen, Gattuso. Till att börja med, för alla som inte har sett det klippet, gå in och googla bara Gattuso vad som helst. Eller Gattuso, bara man söker på Gattuso så lär det komma upp. Ja, på YouTube så lär det vara. Presskonferens eller vad som helst kommer ni hitta. Ja. Trekampen, 10.30, då ska vi börja bråka i studion och sen... Jag har ju gått hos psykolog i veckan efter mitt år. Det är 2 veckor idag nu. Får så jävla mycket skit i chatten. Så det jag kommer inte röra knappen. Det är bara att köra anger management kurser. Jag tror att vi alla måste gå hos psykolog efter... Det har varit lite grinigt. Minst sagt. 11.00, då är det helgens höjdare. Då går vi igenom alla stormatcher och då ska vi... Vi pratar väldigt sällan tysk fotboll. Oj! Men är Schalke mot Dortmund. Och vi har varit där. Så har vi ett litet klipp från Destination Europa som vi ska visa. Det är alltid fint att hitta tillbaka till Wursten. Jordan Larsson spelar i Schalke. Också intressant att se vad han kan uträtta det där derbyt. 11.30 avslutar vi med chattens halvtimme. Då är det bara att brassa på med frågor. Och här kan vi väl säga redan nu. Alltså chattens halvtimme, favoritsegment förra året. Chatten har tappat det lite i år. Så att redan nu, alltså ni har till 11.30 på er. Tänk ut bra frågor. Och jag måste ju säga så här, folk klagar på när vi spretar iväg. Och ja, det kanske blev lite för spretigt, men folk har så här, det är sånt som är chattens halvtimme. Ja. Vi ska spreta iväg. Ja, så att chatten, ni har tid på er nu att liksom marinera bra frågor. Sitt och prata med en som ska vara i Wildcard Game Week 9. Nej. Sluta. Inget fantasy. Deadline har passerat. Ja, exakt. Ja. Men där har Game Week 9 nästa vecka. Ja. Inga sådana frågor. Det är frågor. Två saker vi inte ska prata om idag. Det är fantasy och det är Liverpool. Tack och som vi vet att Jalkomo någon gång under våran kommer referera till Klopp. Ni har vunnit. Ni är ju tillbaka. Låt oss bara vila nu. Låt oss, för en gång kan vi få njuta av en seger. Det låter sjukt. Men Ajax firar som att de har vunnit ligan. Det var ju eller Liverpool firar som att de hade vunnit. Men låt oss. Alltså snälla, det känns skönt. Bara låt oss bara få fira lite nu. Ja, jag är glad för din skull. Kan andra få problem? Jag är glad. Jag tänker så här, det finns väldigt mycket som har hänt under veckan och jag tänker vi kan börja faktiskt att nita det som Tintin är inne på här. Svanen, har Milik gått från ikonstatus till ens vattenvärd nu när han representerar de som du inte uppskattar? Ja, fast jag fattar inte riktigt frågan. Vart skulle han ha haft ikonstatus? Nej, jag tänker bara att han är Napoli-gubbe från... Jaha, han var ju aldrig om. Det var Svanens... Du hatade honom? Alltså, jag ogillade honom och jag var ju majoritet. Alltså, det var inte så... Han kom ju till Napoli som alltså ersättare för Higuain och typ det första han gör är att dra korsbandet. Kommer tillbaks och typ spelar en halv säsong och drar korsbandet igen. Mm. Så att han har ju aldrig varit omtyckt i Neapel. Så att jag vet inte riktigt vad Tintin menar. Om man har ikonstatus i Juventus och nu inte i vattenvärld. Eller, i Marseille var han ju också ganska... Alltså kollar man hans målsnitt i Marseille så är det ganska dåligt. Det du menar är att han inte haft ikonstatus i någon klubb? Nej. Alltså han öste in mål i Ajax. Där hade han ju ett ruskigt jävla målsnitt. Jag visste inte så att han hade varit i Ajax. Han var ju Ajax så efter tyska. Det var ju från Ajax när Napoli värvade honom. 35 miljoner euro. Okay. En av de sämsta. Många spelare har så hög status i holländska ligan. Sen i de andra ligorna så är de inte så uppskattade. Såklart att det är så. Det är också kul med... Kolla Lisandro Martinez. Världens bästa mittback.
Jo, men han har kanske någonting på gång. Har ni noterat att det är lite bråk mellan Twitch och YouTube också på morgonen? Han gillar man. Ja, men äntligen! Hetsig stämning. Äntligen! Precis, vi har saknat det lite grann. Det har varit för mycket bromance. Ja, men kan det inte vara den här nya, alltså att vi har varsin lapp från ATG som att de börjar känna konkurrensen där. Det är ändå fint. Och där ska vi gå igenom senare vilka som har varit bäst där. Men det jag skulle säga var att det är kul att se de olika kontorna och se olika lagsympatier. Awesome 333 vet vi ju är Real supporter och skriver direkt. Idag måste vi diskutera Federico Valverde. Ah, bra spelare. Kan då, precis, kan då kolla med lite för Valverde har haft en bra start på säsongen. Ja, det får man väl. Men det jag tänkte att vi skulle börja med, som sagt, angående Milik då, är Juventus. Ah, för de är ju otroligt svaga just nu. Ah. Och här vänder jag mig till dig, för du har ju bäst koll på Serie A. Och jag gjorde också den matchen i veckan, Juventus mot Benfica. Just det. Innan det var det 2-2 där det var den här straffkaoset. 2-2 mot Salernitana där de visserligen skulle ha vunnit. De får ju, alltså det är ju sen VAR kom in så är det ju tidernas sämsta VAR-beslut. Mm. Då VAR alltså, jag vet inte om ni hängde med på det. Ja, men VAR... Får jag bara avbryta? Jag, så här, jag såg, de har lagt upp en bild att vi är igång och så här. Barcelona, Napoli, Liverpool för er. Vad fan gör en Arsenal-tröja bara med? Jag tror att det är Harry som har kuppat... Nej, är det Filip som har kuppat in? Fan, är det som sker? Harry är ansvarig. Jag bara såg bild på, vad fan? Fortsätt, offside. Nej, men ni såg kanske den att de slår på en hörna. En efterföljande hörna. De missar att klippa in en spelare, eller hur? Alltså, VAR har bara tillgång till de så här inzoomade bilderna typ på straffområdet. Så de ser ju inte att Candreva har dröjt sig kvar och upphäver offsiden med en meter. Så att 3-2-målet Milik gör ska ju godkännas. Det är en meter om... Det är en meter onside. De missar men en spelare. Men VAR har inte tillgång till de bilderna, säger de. Vilket är sjukt. Att, så här, det är helt otroligt. Sen har det också blivit... Nu har ju det där utvecklats till att så här... I Italien pratar man nu om att säga, ja, det skulle såklart ha varit mål, men ni är Juventus, ni spelar på hemmaplan mot Salernitana. Det är ovärdigt att ni håller på och whinar om domslut. Det är ovärdigt att det står 2-2 hemma mot Salernitana i 94 minuten. Hela den grejen, och det ser ju skit ut. Och många är på Max Allegri om att hans uttalanden på presskonferenser och i media och annat är spretiga, att de är motsägelsefulla, att han ena veckan säger en sak, nästa vecka säger något helt annat. Han var inne på inför Benfica-matchen att så här, det här är den viktigaste matchen i Champions League. Alltså PSG borta, PSG hemma, Maccabi Haifa borta hemma, absolut. Men ska vi gå vidare? Så kommer det stå mellan oss och Benfica. Mm. Och då måste vi slå Benfica hemma. Och så blir man totalt utspelad mot Benfica hemma. Mm. Man är bättre i en kvart, första kvarten. Sen är Benfica det är klart bättre laget. Det hade kunnat bli 4-1 och 5-1 i den matchen. Och det hade varit fullt rättvist. Och dessutom så har jag varit inne på flera gånger nu, Max Allegri. Att så här, fan får ju kritik hur spelet ser ut. Att så här, de dominerar inte. Skapas inga målchanser. De är tråkiga. Och han försvarar sig med att så här, jag skiter i hur det ser ut. Det är inget... Det är inget det är liksom ingen skönhetstävling det här utan jag det får gärna se skit ut. Det ser ut som skit bara vi vinner matcher. Men de vinner ju inga matcher. Men, det, alltså, men det, jag tycker man ser man inte det på liksom värvningar och spelartrupp och allt möjligt, att det är en sån precis som vi har pratat om med Barcelonas decline och Manchester Uniteds förfall, att det känns som att det här är bara början på förfallet just nu. Men kollar man kolla som Forza skrev att efter Benfica-förlusten så sa Allegri, jag är inte en del av problemet men jag är en del av lösningen som måste hittas. Mm. Du har varit på posten nu i 1,5 år. Men alltså Allegri, det är en sån jävla sjuk utveckling. För han så, jag kommer ihåg när han var i Milan och han började ryktas till andra klubbar, typ ersätta Sir Alex bland annat. Jag bara såhär, nej, för jag hade ingen bra bild av honom. Sen tog han över Juventus och gjorde det jättebra och var verkligen en världstränare i folks ögon. Sen skulle han inte 2 CL-finaler. Ja men exakt, och då fick man på något sätt vända. Sen skulle han ta det här breaket, det snackas som att han gick engelska kurser för att ta över både kanske framförallt United och Arsenal. Sen går han tillbaka lite svansen mellan benen kanske och nej men nu, vad fan är det som händer? För det känns alltså som en daterad tränare som inte löser någonting. Sen samma sak, kollar man Juventus 11, det är ju inte bara tränare som är problemet, det är ju en pissig trupp historiskt sett om man kollar Juve senaste 10 åren. Ja, jag tänkte faktiskt på det när jag skulle göra den här matchen också, att så här, visst, det är en del skador. Ja. Alltså kastar man in Di Maria från start, kastar Pogba. Man in Chiesa från start, kastar man in Pogba från start, klart att det är 3 stycken spelare som Juventus har tänkt att de här ska vi luta oss mot. Problemet är att man har gått från att vara ett Juventus som i 10 års tid, sen de kom tillbaka från Calciopoli, har varit ett lag där det har varit så här,
lite skitsamma vem som spelar. Mm. Det kan vara, ja, det man var kan byta ut en mittfältare och en anfallare. Och det som har varit symboliskt för Juventus när de vann 9 raka säsonger är att ingen av de säsongerna hade de en skytteligavinnare. Det är ju ett bevis på att man är inte beroende av att den nya öser in 30 mål. Men Juventus det är sen, när Cristiano Ronaldo kom, det var deras första skytteligavinnare på sen Del Piero. Och då var de sämre också. Men har inte det varit grejen med Juventus hela tiden? Att den här Allegri, Conte också. Alltså, de spelar inte en jätteunderhållande fotboll. Men Juventus-grejen har varit att spela tråkigt men vinner. Mm. Och då funkar det. Då är alla nöjda och glada. Men nu spelar man ju tråkigt och förlorar och är skitdålig. Och då blir det såhär... Ah. Ja, och sen ska man med sig. De här 2 åren han var borta så har ju han typ gjort prestige i att såhär... Jag pluggade engelska, men jag brydde mig inte om fotboll. Jag tittade inte på fotboll. Mm. Och det ser man ju nu att så här, på fotbollsutvecklingen har ju gått jävligt snabbt framåt med typ Klopp och Pep som de största. Pep som tog ett sabbatsår. Han var helt besatt och gjorde studiebesök och så här, bara så här, jag ska sätta om min filosofin, men utveckla filosofin. Mm. Han är ju liksom, han kollar ju, jag kan bara tänka mig hur mycket fotboll han kollar sig för att lära sig utvecklas hela tiden. Och det ser man ju att han gör. Verkligen. För att jämför man Pep för 5 år sedan och Pep nu så är det ju en annan tränare, en annan fotboll, rakare, mer liksom, där står målet. I Barca ibland så var det ju in absurdum, det skulle passas runt i trianglar. Så att det tycker jag att man ser nu med Max Allegri, att så han har inte hängt med i utvecklingen. Hans fotboll fungerar inte längre så som den gjorde för 6 år sedan. Mr. Footballista skriver där, varför säljer ju alla sina kreativa spelare? Pjanic, Dybala, Kulusevski, Douglas Costa. Jag förstår inte varför Kulusevski var så hatad av Allegri. Nej, det är också ett jävligt bra exempel. Dybala skadade hela tiden, det var han ju inte. Mm. Och jag menar såhär, Dybala, även om han var skadad hela tiden, han vinner Juventus interna skytteliga förra säsongen. Titta på inledningen han har i råd. Ja, men så fint mål senast, den här curlen på uppslutet. Jo, men alltså, han ju, senast så gör han 1+1 borta mot Empoli, fixar den matchen. Precis. Nu visst, HJK Helsingfors, det är väl vad det är. Ja. Men han hoppar in och i mål efter 45 sekunder. Mm. Så att han, har du en spelare som är skadebenägen, skör, som man ändå kan säga att Dybala är, då behöver man ju en tränare som är så här: när ska jag använda honom? Hur ska jag använda honom? Ska jag pressa honom varje vecka så att han går sönder? Eller ska jag använda honom på rätt sätt i rätt matcher och vid rätt tid? Uppenbarligen bra gjort att lämna just i det här läget, timingen. Tar du Conte i jämförelse så tycker jag typ Conte, han är ju, alltså han är en av de tränarna som är bäst i världen. Som kan komma in på kort tid och förändra saker. Och det han egentligen förändrar mest, det är att han ger... Alltså han ger spelaren en högre lägsta nivå. Mm. Mm. Alltså han kom in i Inter. De hade inte vunnit Scudetton på 10 år. Han kom dit och vände det. På 2 år så vann han Scudetton. Mm. Samma sak här i Spurs. De kom 7-6. Sen kom de topp 4 och komma topp 4 i England är väldigt, väldigt svårt. Men det, han gör det ju inte med en supertrupp, så att säga. Alltså jag menar, Allegri, han verkar leva lite på gamla dagar, så att säga. Alltså, så här, man måste kunna uppdatera sig och man måste liksom säga, jag vet att det är mycket snack, Conte kanske inte lyckas i Europa, så där, men han lyckas med de här små medlen. Jag tror typ Conte, han hade lyckats mycket bättre med den här Juventus. Samma trupp, ja, samma spelare. Herregud, ja. Det är skillnad på nivå. Men vad heter bara Juventus, skulle du säga att man alltså på allvar riskerar, det är klart att man riskerar, men på allvar att man ska höja frågan att man kan missa Champions League? Jag ser åtminstone som läget ser ut nu, och det här kommer jag ju säkerligen få käka upp vad det lider. Men här och nu så finns det ju definitivt 3 lag som är väldigt, väldigt mycket bättre än Juventus. Sen ska Roma, och då menar jag de 2 randiga i Milano, och jag menar Napoli som är tydligt just nu bättre. Mm. Men då ska vi ha med oss att så här, jag är inte naiv på något sätt. Förra året inledde Napoli med 10 segrar, 2 kryss, 0 förluster på de 12 första matcherna. It's the history, och man fick ändå, of Napoli. It's the history, exakt. It's the history of Napoli. Men och det är klart att Napolis dippar kommer att komma och hela den grejen. Man är också ganska sköra truppmässigt och så. Men det är ett Juventus som är jävligt illa ute. Om man kollar på laget då, så du kollar på det lag som ställer upp mot Serenitana, alltså Moise Kean som liksom inte ens fick fäste i Everton och känns fortfarande som att han är liksom så här oklar fotbollsspelare. Miretti, är han bra eller? Ja, alltså Miretti är ju typ en utav få som den här säsongen har visat att så här, okej, du vill någonting, du är bra liksom. Filip Kostic. Filip Kostic har kommit in och bidragit på sitt sätt. Han har gjort 3 assist redan och sådär. Men alltså, det är ju en spelare som det går att ifrågasätta. Så här, ska du verkligen vara i
Juventus. Mm. Alltså du är 28 bast tror jag, 27 bast eller någonting. Kostic, ja. Ja, han är alltså, gammal, jag tror han är närmare 30. Han har ju sin peak här och nu, och vad han då ska göra i detta Juventus, jag vet inte. Och sen är det ju absolut så att det inte bara Allegri man ska ifrågasätta. Mm. För det är en sportslig ledning som har gjort att det springer fortfarande runt Rabiot i det här laget. Ja. Alltså, vad gör han där? Mm. Och det finns fortfarande väldigt många sådana spelare. Paredes i en smart värvning. Och sen ska man med sig att det kommer komma tillbaka spelare. Pogba kommer komma. Chiesa kommer komma. Di Maria. Di Maria, som ju inledde otroligt bra. Drog sin baksida, hoppade in senast. Mm. Gjorde det helt okej. Okay. Men det som är olika... Men landar truppen ändå helt okej då, eller? Alltså, den ska ju vara topp 4, herregud. Ja. Och det som är liksom... Det som bevisar någonstans problemet är att vi börjar få se det här. När Di Maria blir inbytt mot Benfica här, så har det kommit ut bilder på att han typ ifrågasätter Allegri öppet. För att Allegri plockar av Milik, som var typ Juventus enda riktiga hot framåt. Okay. Mm. Och Di Maria var så här, vad gör du? Mm. Och då börjar det bli... Vi minns ju den med Ventura när han bytte in De Rossi mot Sverige. Och De Rossi bara, vad håller du på med? Här sitter Insigne. Alltså, jag är defensiv mittfältare, gubben. Vi behöver göra mål. Och då var ju också Di Maria så här, hallå, vänta, du byter ut en anfallare. Vi ligger under med 2-1. Ja. Vad håller du på med? Ja. Så det är så märkliga beslut ifrån Allegri. Så att det... Vad vill du säga, Sabri? Nej, bara alltså, när du drog upp den där startelvan. Mm. Alltså, det känns väldigt tydligt att det saknas en ledare. Alltså, då menar jag liksom så här, Chiellini... Inte världens bästa fotbollsspelare, men en ledare som liksom kan höja laget på ett sätt. Samma sak när Buffon var där. Sen hade de ju Ronaldo. Ronaldo är ju, han är ju en ledare i sig. Är inte Bonucci där? Jo, Bonucci. Han är inte på samma nivå. Det är han inte. Och... Ta mittfältet du sa. Miretti. Och vad sa du mer? Paredes. Du har Weston McKennie där också. McKennie. Vad Weston McKennie gör där är också. Det är sådana namn som jag känner såhär, det här är inte Juve-namn. Nej. När jag kollade på startelvan från i onsdags mot Benfica, så här, skulle jag möta spelarna här ute på Birger Jarlsgatan. Kanske skulle känna igen 3-2. Men du skulle se att de är fotbollsproffs, för allihopa ser ut som fotbollsproffs. Ja. Du ser ju på Weston McKennie att du spelar fotboll, gubbe. Ja, vet inte riktigt vad. Han hade ju haft någon så här One Piece Gucci-variant. Nej, men alltså, det är ju jävligt, ja, men så här, namnmässigt okunnigt för att vara Juventus. Juventus ska ju vara, ja, men, ja, för mig är Juventus i modern tid det här laget med Pogba och Tevez som spelar Champions League-finaler. Med Pirlo där på mittfältet. Ah, Buffon. Vidal. Exakt, det är Juventus för mig. Mm. Och nu är det jävligt långt ifrån. Mm. Ja, men det är Monza i helgen, alltså den är ju rolig. För att det är Agnelli, en av de största i italiensk fotboll. Alltså maktpositionsmässigt mot Berlusconi och Galliani. Som ju rattade Milan när Milan var som allra bäst. När de vann Champions League. Det här är hat på riktigt, va? Det är absolut en hat. Och jag menar, skulle de inte vinna mot Monza, landslagsuppehåll på det. Tack och adjö. Vem kommer in då? Vet man. Zidane eller Tuchel? Jag tror att det bästa hade varit Tuchel. Mm, det tror jag också. Men jag tror att de är sugna på Zidane med tanke på Juve-historiken och så. Ja. Och där blir ju verkligen beviset. Alltså, jag hade tyckt att det var roligare med Zidane. Mm. Vad gör han nu då? Han har inte sabbat så. Ja, men han är men kolla han fotboll eller? Exakt. Nej, men det som är kul med Zidane att den här utmaningen är ju visst, alltså han går och vinner. Vad vinner han? 3 Champions League. Som tränare för Real Madrid. Jag tror att det är 3-2. Ja, jag vet inte vad det är. Det är minst 3. Och då är det magstarkt att säga hjälp så här. På chatten. Det är magstarkt av mig att säga att det här är en större utmaning. Men på många sätt och vis så är det en större utmaning. För här kommer han ju in. Real Madrid när han kom dit, det var ju en krattad manér. Det är ett färdigt lag. Får de här att gå ut och spela. Jag står ju fortfarande i den ringhörnan med Zidane. Jag vet inte vad han är för typ av tränare. Sätt honom i Juventus. Vad är han tränare? Därför jag håller med om att Tuchel hade varit det bästa för Juventus. Ja. Men det hade varit roligare att se Zidane i Juventus. För då får man se beviset på. Exakt. Är Zidane bra? Mm. För det här är ett fotbollslag som behöver. Men med Zidane får de ju någon som kan klubben, kan historien, kan kulturen. Men med Tuchel får de faktiskt förmodligen en bättre tränare. Ja. Hårt. Jag håller med, men det är så jävla hårt. Zidane vann 3 raka Champions League och man bara Thomas Tuchel är en bättre tränare. Ja, det är svårt. Alltså, jag håller med. Man vet ju vad Tuchel skulle förändra. Nej, men när Zidane ryktes till United, jag var nej, jag vill inte. Jag tror, alltså, jag bara flopp. Alltså, så här, nej.
Men nej, jag håller med, alltså det är svårt att vara. Man vet inte, alltså man vet inte hur bra spelar sig fotboll. Alltså om du får exakt, hur spelar sig dansk fotboll? Vet inte, jag vet de vinner. Det har ju snackats om De Zerbi också, och där tror jag, det tror jag är hjärndött av Juventus. Alltså de har ju försökt att plocka. De Zerbi är ju liksom en Maurizio Sarri. Alltså att de ska spela en viss typ av fotboll och det är 4-3-3 och De Zerbi, Barcelona inspirerad. Mm. Vi kommer ihåg ju när Barça var på studiebesök i Sassuolo. Och det var ju, där, det var ju då de plockade Boateng. Mm. Kommer du ihåg? Kevin Prince. Ja, ja, Kevin ja. Prince var ju i Sassuolo. Ja, ja, ja. Barça hade ju någon gubbe som var, alltså någon ur ledningen, var hos Sassuolo i typ ett års tid. För att bara se hur De Zerbi jobbade. För De Zerbi var så tydligt att det här är Barça-inspirerat. Så då skickade ju Barça en gubbe dit för att se om De Zerbi eventuellt var en gubbe för Barça. Slutade med att de tog Kevin Prince. Det är en skum slutsats att dra. Jätteskum. Jag ska absolut erkänna att jag var tvungen att googla. Ja, men han var ju i Shakhtar nu. Vart han är tränare just nu. Aha, okay. Han var ju i Shakhtar och så exakt. Taggade han ju efter kriget. Nu snackas det om att Brighton vill ha honom. Men det är ju alltså en gubbe som verkligen vill lira fotboll. Mm. Och det är ju inte Juves identitet att spela den typen av fotboll. Jag är trött på de här jävla projekttränarna. Ja, därför ska det sig med Sarri till exempel. Men då måste du gilla Zidane. Skapa det är lite bara hype. Ställ ut de bästa av planerna. Ja, jag köper. Juventus behöver skapa lite hype. För att det är som man säger, vi som inte följer talet så mycket, vi minns ju ett hypat med Del Piero och med alla de här gubbarna. Alltså, du kan inte ta in det här. Då vill jag nästan att de ska misslyckas ännu mer. Ja. Alltså, kommer Tuchel in. Någonstans känner jag att man vill ge grabben lite revansch här. För jag älskar honom. Jag har insett det här nu. Jag älskar Thomas Tuchel. Och se där, det är också honom. Det skapar ju en hype kring Juventus. Ändå vilket finns det ändå liknande drag med Klopp. Nej, Tuchel är äkta. Klopp är en posör. Stor skillnad. Så att vi skulle komma in på Liverpool. Och det kom härifrån. Nej, det var han. Kommer inte Ancelotti lite om sidan också? Att man inte riktigt vet fortfarande vad. Ja, och så här två lågmälda gentlemän. Var har vi de fotbollsmässiga? Som bara så här, okej, ni kan hålla på med projekt så vinner vi. Ja, exakt. Alltså, jag, håll på med er utveckling där. Kör era så här 5, 8, 6 uppställningar. Kör gubbar. Liksom. Så tar vi titeln så står det. Jag vet att maten inte går ihop. Exakt, jag gör. Jo, men det är som Chelseas ägare. Ja, precis. Han vill 4-4-3. Ja, lite ny variant. Nej, men alltså, det där är ju genialt. De skulle ändå inte vinna. Nej, de kan inte göra mål. Exakt. De kan slänga in en till gubbe. De går inte att göra mål ändå. Men, fan, alltså, Kevin. Nej, men det som är diskussionen med Allegri nu. Ja. Alltså det som verkligen är grejen nu. Det är att det har blivit två ringhörner i. Och det verkar vara alltså, från Juventus ledning. Har vi råd eller har vi inte råd att sparka honom? Han är ju den tränare i Italien som tjänar absolut mest. Jag tror han har, står det här, nej, jag tror han har 9 miljoner euro netto per år. Men alltså, hur är det supporterledigt? Och jag tror han har ju långt kontrakt. Mm. Så det är därför han säger de filmar. Han vet ju Juventus ekonomiska situation. Och Juventus är heller inte en klubb som liksom generellt sparkar tränare. Framförallt inte i liksom september, oktober. Och när han säger these moments in football, det känns inte som att Juve har varit på väg ner ganska lång tid nu. Eller åtminstone, det har ju varit konstgjord andning i 3 år. Mm. Men hur exakt låter supporterled i Italien? Är det Allegri out? Ja. Allegri out. För det där är ju ändå så här. Och den här Benfica, vi ska vara med Salernitana i söndags. Mm. 0-2 i paus. Ja. Alltså det var inte 200 pers som lämnade arenan i halvtid. Vi pratade ett par tusen som lämnade arenan i halvtid. Benfica, viktigaste matchen i Champions Leagues gruppspel. Arenan, det är 40% tomma stolar. Mm. Det är så. Nej, men det är intressant att höra liksom, för att jag konsumerar väldigt mycket engelsk fotboll och följer även engelska supportrar och media på Twitter. Så där får man ju hela den delen av fotbollen, medan italiensk fotboll, det är ju inte så att jag följer eller kan hantera italienskan och läser vad supportrar är. Där av frågan. Du jobbar på det. Du är på väg dit. Vi började hitta något förra säsongen. Ja. Vi ska bygga vidare. Men följdfrågan då, Jalkmo, blir, det var ju ingen engelsk fotboll i helgen. Nej. Vad tittade du på då? Fan, gjorde jag i helgen? Kommer knappt ihåg. Körde du en Allegri? Jag kollade på dig. Inter. Just det. Ja, det var, vi hade ju planerat en FPL-kväll på O'Leary i Norrköping. Och den vart inställd. Så det vart, fan vart det? Du satt på O'Leary och lyssnade på Svanen. Ja, det var Mjällby-Degen och sen Inter. Barcelona också. Det är inte ljust. Ruggig kväll. Det är inte ljust. Mjällby-Degen. Det blir superljust. Galna allsvenska. Herregud. Fina 0-0. Och på 0-0, en liten rödmacka och liksom så går vi vidare. Ja, men söndagen är ju också fint. Stockholms derby F1. Det är nästan lite skönt. Ja, det är så är det.
Men Mjällby-Degen 0-0. Nej, men det är klart. Jo, men Inter Toro 1-0. Herregud, vilken match. 1-2! Supermatch alltså. 1-2! Åh, det är det bästa. Vi måste klippa ut det, Kalle. Det är från förra säsongen för er som missade. När du sa att du skulle prata om en match och du byggde upp något som att du var världens match. Atalanta-Cagliari. Nej, Cagliari. Nej, Atalanta-Cagliari. 1-2. 1-2. Åh, jag väntade med så 5-5. Men vilken match det var. Fotbollsvärlden. Supermatch. Mest vanliga resultat. Ja, okej, men du kollade lite Barca också, så du kollade La Liga. Mm. Barca Cadiz. Mm. Eller Cadiz Barca. Mm. Hyfsat många drönaråkningar över den där arenan. Så du eller? Du roterade lite. Jag ser det. Det är inte jättemycket. Nej, vi släpper det. Ja. Så här är det. Tottenham. Just det. De torskade Spurs. Borta. It's the history. It's the history of the Spurs. De torskade borta mot Sporting. Och Antonio Conte, nu är vi inne på mycket italienska tränare. Låsning här som har hittat in. Contes facit i Champions League. Mm. Mörkt. Det är inte bra. Nej. Här har vi Conte i CL. Inför den här kvart, gruppspel. Åttondel, grupp. Inför den här säsongen, alltså nu har ni 50% vinstprocent, har ni kanske har tagit ut det, eller står det till och med bakom. Han har alltså 33% tror jag. Och jag tog ut lite, vi pratade om det där när vi hade en Tottenham-representant i Big Six och jag drog frågeställningen hur han ser på det. För typ Pep tror jag ligger på 60%, Klopp på 58%, Pochettino som så här, alltså så här, ingen speciell tränare i grund och botten som har haft Spurs, typ där 55. Så det är ju häpnadsväckande dåligt. Mm. Ja, precis. Och då är ju frågan här, hur högt ska man hålla Conte? För att han har vunnit Premier League med Chelsea. Och han har vunnit Serie A med Juventus. Och Inter. Inter. Alltså, jag föga förvånande håller ju honom... Du hade velat nej, men gå så här, åt andra jag, hållet. Nej, alltså så här, och det är inte för att han är italienare. Och jag borde ju egentligen ogilla honom väldigt starkt med tanke på att han är tidigare Juventus-spelare, tidigare Juventus-tränare, tidigare Inter-tränare. Jag håller på Napoli, så att jag borde verkligen ogilla honom. Men jag tycker att det är en utav liksom, ja, topp 5 världens bästa tränare. Mm. Det som gör detta facit till, alltså så här, analysen, tar man bara ut det så här uselt, kollar man vilka lag han har haft här och vad liksom huvudfokuset har varit för de här lagen, så har det varje gång varit ligan. Ligan. Men kollar man på alltså, Tottenham, ska vi vara realistiska? Kan Tottenham gå långt i Champions League? Svar nej. Vad är viktigast då? Det är att ta en topp 4. Men då blir man ju här har vi inget. Ja, men ett Inter där och då var det viktigare att vinna Scudetton än att gå långt i Champions League. Sen ska han såklart ha kritik för att det har sett ut så dåligt i Champions League. Tittar man på hur Inter-laget ställde upp då, så var det ofta så här lite rotation i Champions League, vilket många Inter-supportrar blev arga över, för att man kunde ha typ Cagliari borta på lördagen. Mm. Men då var ändå Contes fokus att så här, Cagliari borta är viktigare än den här Champions League-matchen. Men det är väl också en tränares uppdrag att kunna spela fel och samtidigt. Absolut. Det här är inte tillräckligt bra. Nej. Men folk pratar ju ofta om så här att, alltså jag brukar gå till att om man jämför Pep och Klopp som tränare, så tycker jag att Klopp är en bättre cuptränare. Jag tycker hans historia av att överprestera, om vi går dit med Liverpool, att han tar dem så långt. Han har ju typ åkt ut i, rätt mig om jag är fel, men typ en match när det har varit publik i Europa med Liverpool, vilket är helt otroligt. Medan Pep är en bättre ligatränare där hans system hela tiden. Och det där är en kul poäng. Plocka ut Peps facit och vilka klubbar han har varit i. Absolut. Så går det absolut att säga så här, är det här en överskattad tränare? Det tycker ju ingen. Nej. Men tittar man på Peps Champions League-facit så är det ju så här, Men Conte, får jag bara fortsätta innan du kommer in. Conte är ju en sån, alltså han är ju en väldigt, alltså så här, nöter ner lag över tid med den här fembacken, offensiva ytterbackar. Det ser ofta, nej men lite trubbigt ut. Det är som att kolla på Spurs i år. De tar sina poäng, men det ser inte jätteflärdigt ut om du jämför med de bästa lagen. Och i Champions League så är det väldigt viktigt att ha de här, som City, många pratar nu att Haaland är den här sista värvningen som ska få City att vinna Champions League. City har mer varit ett lag utan världsstjärnor förutom KDB, alltså de här riktiga så här USP:en. Sen Aguero, men Pep ska ju vinna Champions League. Conte lite likadant. Absolut, men alltså hör vad jag säger, att det är liksom, de är ett lag mer som ett gjort för, alltså Contes spelsystem är mer gjort för en liga över 38 omgångar. Medan exempelvis Klopp
Klopps lag och taktik är fantastiskt för att vinna dubbelmöten. Och ja, ligan, men obviously. Klopps lag också ett liksom, ja, precis, men precis, inte ett stjärn, alltså det finns ju stjärnor, men ett brett lag också med många som ska kunna men göra det. Då är jag mer inne på Svanens spår att det har inte varit Contes fokus. Alltså skulle Conte ta över, den som tar över Manchester City nu, fokus är okej, man fortsätter vinna ligan, men det är ju att vinna Champions League. Alltså Pep är ju inte en dålig coach för att han aldrig vinner Champions League, men det är ju det som egentligen är. Men är inte det en del av fotbollen att en världsstjärna, alltså så här, Inter, Juventus, Chelsea ska kunna slåss på två olika fronter, men, och då ska man ha kritik om man inte lyckas med det, för det är kravställning på de andra lagen. Men samtidigt är det så här, när han kommer in i Inter till exempel. För det första, när han kommer in till Chelsea, de kom 10 med Hiddink året innan. Sen kom Mourinho, han och vann ligan. Mourinho, va? Måste det ha varit. Det var Mourinho vann, sen kom Gus Hiddink. Ja, Mourinho får sparken och Hiddink tar över. Och det kommer, exakt. De kommer 10. Sen vinner han året efter med Chelsea. När han kommer till Inter, de har inte vunnit Scudetto på 10 år. Mm. På 10 år. Så det är där fokus ligger. På 2 år vinner han Scudetto, men han kollar också vad han gör med spelare. Han gör Lukaku till ett monster. Han gör Perisic till en av seriens bästa wingbacks. Victor Moses. Han har ju... Han måste ju vara fotbollsvärldens bästa injektionstränare. Vända på lag som går dåligt till någonting bra. Ja, alltså precis. Tottenham tycker jag är ett fint exempel på varför. Alltså sexa, sjua, och så kommer man topp 4. Året han kommer, första året. Och det är så här, visst, det går ut lite över liksom Europaspelet. Men jag är helt övertygad om att om Conte nu skulle bestämma sig för att vara 5 år kvar i Spurs. Som Pochettino var. Sista året innan Pochettino drog. Ja, men då var han i CL-final mot Liverpool. Och han i sista eller näst sista omgången tog den där fjärdeplatsen. Vilket är jävligt bra för Pochettino och Spurs. Men han var ju där över 4-5 år. Jag är helt övertygad om att Conte stannar här. Mm. Vilket jag inte tror att han gör. Så tror jag absolut att Tottenham både kan utmana om titeln och gå långt i Champions League om han nu stannar. Men han har ju någon aura av att liksom... Han gör 2-3 år, men sen frågan är, alltså, frågan är varför? Är det så här, är det för att han har fokus att jag ska göra dem lite bättre i ligan och sen är han tröttna på det, eller drar han? Det är väl nog med att han har klischat med ägarna. Alltså får han vad han pekar på i Tottenham, så tror jag att han kan vara kvar en längre tid. Men det skärs ju alltid. Det är det som har hänt. Och det verkar som att han vet om det också, att jag borde inte vara kvar här längre, för det kommer bara liksom inte vara bra för mitt eget rykte, för det kommer inte gå bra. 0-86 skrivs här i efterhand. Hade Fabbe fortfarande velat ha kontot till United när det ryktades om honom? Alltså det känns väldigt bra med Erik Ten Hag just nu. Så om vi, alltså det blir en extremt spekulativ att nej, det hade jag inte velat. Men just då när kontot gick till Spurs, så tyckte jag att det var helt sjukt att United inte gick för honom. Och så här, vi pratar väl ändå om en tränare som har vunnit Premier League, som har vunnit Serie A och som har tagit ett uselt Italien till finaler i mästerskap. Så att jag menar, det är klart att det är en topptränare. Och återigen, alltså Peps facit i Champions League med Barca, Bayern München och Manchester City, det är också för dåligt sett till förutsättningar. Alltså Barca vinner ni 2, där är ni bra. Ja, jag vet, men alltså sett över liksom... Ja, men alltså om du tar efter Barcelona att han har 0 titlar, det är ju alltså såhär, det är katastrofalt. Ja, men alltså från att han tog över Barca till idag, så har han hela tiden under de här åren haft lag som är liksom, ni ska vinna CL. Hur många finaler har han varit? Hur landade vi Pep här? Nej, men att så här, ingen tycker att Pep är en dålig tränare. Där är det, han är världens bästa. Mm. Trots att han år efter år efter år misslyckats i Champions League. Men här har vi också en som misslyckats i Champions League år efter år efter år. Och då ska vi ifrågasätta Conte. Jag köper det, men jag tänker skillnaden där är att Pep är, om du anställer Pep, då anställer du också en, liksom, en filosofi som du kan inarbeta i klubben, som du kan jobba på över längre tid. Mm. Angående Conte, som vi pratade om, att det är en injektion. Du tar inte kontot till en klubb för att du vill bygga ett långt projekt. Men samtidigt, du vill komma topp 4 i ligan. Det är Tottenham liksom. Och det gör han ju väldigt väl. Ja. Så de är väldigt olika typer av tränare. Och båda har ju och så här, målbild, förutsättningar och förväntningar är ju vitt skilda. Ja, absolut. Ja, om du tränar Tottenham kontra om du tränar City. Men det är som Jalkemo säger, han har sin fembackslinje, det ser inte alltid kul ut. Så när man förlorar mot Sporting, då känns det verkligen, för att man känner så här, fan vad tråkig och dålig fotbollsspelare vi förlorar. Men samtidigt som chatten, några skriver så här, har du sett en enda match? Ni ligger 3 i ligan. Ni kom 4 förra året. Vill du komma 7 och spela fint? Fast man måste alltså såhär, det har inte sett bra ut. De har överpresterat sig till poäng. Alltså rånet på Stamford Bridge är bland det värsta jag sett.
Men alltså så här, det är imponerande. Det är lag. Ja, det är imponerande och det är ingen slump att Conte tränar ett lag som tar mer poäng än vad man förtjänar. Men Tottenham har inte sett bra ut i år. Alltså så här, det där mittfältet med Højbjerg och Bentancur, alltså det är för dåligt. Alltså men, att de inte får in Bissouma som skulle värvas för att få igång det där, det är för dåligt. Varför kommer inte han igång? Nej, men han klarar inte av det taktiska på något, så läste jag på The Athletic, men... Okej. Okay. Alltså såhär, man möter Marseille i Champions League, Marseille spelar med 10 man i 45 minuter och Tottenham, jag tror, 52% boll. Alltså såhär, de kontrollerar inte bollen mot ett enda lag. Och då såhär, har mött Fulham liksom. Jag vet, sen också Son har jag absolut inte... Du ser, Salah har inte kommit upp i den formen han var förra året. Liverpool ser inte lika bra ut. Son förra året, Conte gjorde han till det. Alltså, han var skytteligan. Ja, ett monster. Precis som han gjorde med Lukaku. Sen ser jag att Son var lika iskall kanske som Lukaku innan. Men han gjorde honom riktigt bra. Men i år har han ju varit sämre. Och det är ju en stor del kanske till att det inte sett då lika bra ut för Spurs. Och han får ju sina spelare att göra saker. Alltså de springer ju för Conte. Kolla på alltså, kolla löpmeter på Tottenham spelare innan och efter Conte. Det var väl någon sjuk statistik där när han tog över. Hur liksom vitt skilda men, siffror det var. Nej men så här, jag tycker att han ska... Imponerande för att summera det, jag tycker att han ska vara... De resultaten han har gjort på landslagsnivå, på klubblagsnivå, i olika ligor. Jag tycker inte att det finns fog för att liksom... Typ, om tesen är liksom, eller om frågeställningen är Antonio Conte överskattad, då är mitt raka svar absolut inte. Nej. Jag tycker att det är en fruktansvärt bra. Jag tycker det också. Alltså så här, det är bara olika bilder av, men fan, jag måste, Spurs-fans börjar bli alltså så här, riktiga, riktigt lättkränkta. Men, om du hade kört veckans... Ska de upp på power ranking? Exakt, på power ranking. Nej men alltså, det finns en del vettiga, men väldigt få. Ja, fan, nästa vecka kan det bli att Spurs kvalificerar sig där på power ranking. Intressant. Alltså, så här, jag säger att deras mittfält med Bentancur och Højbjerg och tre stycken i chatt, höjer vi oss! Alltså, det har sett, sett skit ut. Ja, alltså, det är också kul. Ja, men bra, jag ska hålla en lupp på Tottenham-fansen här i veckan, får vi se. Valdemar Geselius skrev ju också Axels värsta mardröm, ett välmående Spurs. Varför det var är det? Också, det var också väldigt intressant. Folk börjar tolka det som att jag ogillar Spurs. Vad har du emot Spurs? Jag vet, eller, jag hatar ingenting. Du Conte? Exakt. Nej, jag gillar Conte. Han är ju trött på ditt Barcelona, så han går ju på dig. Jag tycker verkligen inte att Pep är en dålig tränare. Och det var tesen var liksom att jämföra det, att så här, hej. Du ville bara... Fokus. Jämför. Men, det finns paralleller att dra mellan att inte vara liksom kupptränare beroende på vart man har fokus. Men för mig är Conte, jag tror inte att Conte är en tränare som får ett lag att fungera över 10 år. Att han inte är det? Men hur många tränare finns det idag då? Som det är en 2-3 års tränare. Det är ju bara... Ja, men det är ju bara, men då är det också svårt att... Jo, men Conte är ju mer en modern tränare på det sättet. För alltså, så här, vi pratar långsiktighet och folk pratar om att Liverpool och City är så bra långsiktigt. Ja, för att de har världens 2 bästa tränare. Då är det lätt att vara långsiktig. Men hur många andra klubbar är långsiktiga? Det, alltså, så här, det finns inte. Alla vill väl vara det. Men det känns som att folk mer går mot det klassiska Chelsea. Om vi tar det svenska exemplet, Malmö. Att du sätter någonting i väggarna och sen kommer en tränare. När det inte funkar, sparkar honom. Får du in en ny, får lite energi, kanske vinner en liga titel. Sparkar honom. Alltså så här, det är det som är den moderna fotbollen idag. Klockan är 09:48. Det är 12 minuter kvar tills vårt nya segment där Svanen ska dela med sig av lite olika saker som har skett under veckan, tolkar det som då. Och saker som är bra och dåliga. Vi får se. Ja. Det är fortfarande ingen som vet vad som kommer hända då. Än det jag vet är att det kommer vara 2+. Ursäkta mig! Nej men vet du vad, nästa vecka, vet du vad vi ska göra då? Vet du vad mannen på flanken här har gjort nu? När började vi Eurotalk Weekend? Det är 1,5 år sedan kanske, där någonstans. Ja. Ett år. Sån liten snålskjuts. Kom och bidra med ett segment du. Du bara sitter där på flyen och åker med. Va? Här borta, som vi sitter med åren. Och du sitter där bakom med någon metspö och chillar. Rullar in lite set precis innan så här. Ja, exakt. Kommer med 2 listor förra året. Världens bästa lag, Liverpool. De vann ingenting. Och i år tippar jag som etta i Premier League. Det kallas också... Kan du se det kallas att jinxa in. Folk pratar ju om så här, är det dags att syna Barcelona, det är luftslott och sådär efter Bayern München. Dags att syna luftslottet i Alkmaar. Ah, snålskjutsen. Jag har ju varit het idag. Snålskjutsen jävligt. Sitter där på kanten och bara glider. Du har faktiskt varit het idag. Ja, Fabbe sitter på kanten och förstör alla segment. jag håller fan med. Word! Victor är helt skoningslös. Ja, ja, ja. En annan Fabbe, Fabian Ahlstrand. Hänger ni ner på att han gick och röstade blankt i Mölndal? Ja,
Skippa en träning också. Det. Underbar. Ja, okej, okay, det kanske är det. Han har åkt iväg typ 1-2 timmar i Australien och så åkte han och röstade han blankt. Ja. Det är fantastiskt. Och jag pratade med honom innan sändningen och han skulle följa oss nu. Han är ju på någon resa själv, så han är på något hostel på kusten där i Australien och ska sitta och ta upp datorn med något så här stort rum med massa andra och kolla på weekend. Jag började tänka på honom när Jalkemon sa att det kommer såklart bli 2+. Det finns inget på varandra han gillar mer än när folk, eller framförallt du, pratar om 2+. Så vad kommer segmentet bli? 4+. Okej! 4+. 4+. 4 starka plus. Men det är om 10 minuter. Vi har 10 minuter kvar och såg ni Brasiliens landslagsuttagning? Nej. Alltså det enda jag såg var att det var... Alltså det är något pittigt jävla lag nere i London, Arsenal. Här. Som snackar upp sina mittbackar, deras anfallare och den här Martinelli som att de är världens bästa fotbollsspelare. Är de med i truppen? Nej. Men kolla gubbarna här uppe. Mina gubbar. Jag tycker att det är helt rätt. Det är lite anmärkningsvärt ändå, tycker jag. Att vi har alltså Fred, Casemiro och Anthony med. Alltså Casemiro är ju klart som ska med. Men sen har vi inte Gabriel och inte Jesus och inte Martinelli. Inte någon av de tre Gabrielsen med. Men Firmino där hatar väl... Firmino är säkert med. Han har ju någonting emot. Vem är tränaren? Namnet Gabriel. Nej, ingen aning. Titta. Ja, jag tänkte men vad alltså jag har dålig koll. Jag har dålig koll på vad man har för mittbackar. Alltså de här spelarna konkurrerar ju inte på samma positioner. Det är Marquinhos, Thiago Silva. Ja, men det är Anthony och Bremer. Det är Anthony och Martinelli som egentligen konkurrerar på samma positioner. Jag tycker det flippat uttag. Länge sedan jag hörde någon säga flippat. Ja, det piggade upp. Det piggade upp faktiskt. Den var lite flippat. Men vad då? Helt ärligt nu. Gabriel Jesus kanske går att argumentera, men de andra två är ju inte bättre än de tre mittbackarna de har. Men Martinelli med formen och liksom de kvaliteter han sitter. Kommenterar väl ändå med Anthony, va? Det måste han göra. Alltså, ja, yttrar, liksom. Ja, absolut. Men alltså, Martinelli har gjort en bra säsong. Alltså, så här, ska man bara jämföra dem så är det inte konstigt. Och Fred, att folk arbetar åt Fred, det är ju för att han är pissig United. Alltså, så här, han har petat Fabinho i brasilianska landslaget. Alltså, så här. det är faktiskt sant. Jo, men alltså, det är så här, folk som, jag tycker att det blir ganska platt. Sen nu kan jag ändå köpa det. Bao skriver ju det. Fred är grym i landslaget. Det är inte hans fel att United gör alla dåliga. Det är helt sant ju. Nej, men han har rätt. Vi reagerar inte på någonting som ska säga. Hur kan man vara förvånad att han är uttaget skriver 0 sen? Vi vet att Fred spelar landslagsfotboll. Det är ingen nytt. Ja. Bra. Absolut. Det blir bara så här tydligt när det kommer när de här tre... Som vi följer United som inte presterar. Men får jag bara... Vadå inte presterar? Anthony. Men hallå, de här lagen möttes ju för någon vecka sedan. Hur fan gick det nu igen? Jag har glömt bort. Jag har faktiskt glömt bort. Vann United? 2-1. Galna två. Men... kolla där. Vinny Junior. Fan awesome. Ibland är du fan bra att ha alltså. Vinny Junior, Neymar, Rafinha, Anthony, Rodrigo, Richarlison. Martinelli! Alltså så här. Han har gjort 3 mål i Premier League i år. Kom igen! Men det som... Arsenal ska upp på power rankingen. Det som folk säger här, som Jax skriver, han testar spelare Gabriel Jesus redan med i VM-truppen. Alltså, här har vi hela truppen. Kan någon översätta? Vet någon vart Weverton spelar? Tredje slip. Vad är Letar? De fick en egen liten kategori. Ytterbackar eller? Ja, tog bara 3 också. Ja, men alltså, de har en egen. Alex Telles. Han bygger inte, är det han? Ja, Alex Telles är med. Alltså din United. Är min gubbe? Ja. Är inte han? Ja, okej. Fan, det är halva Brasiliens landslag. Är inte han portugis eller? Nej, det är Brasse väl? Ja, ingen aning. Jo, men det är jag. Det blir bara för att du sa så blev jag osäker. Men det är så, det ska Bremer, alltså mittbackarna. Det är bra. Mittbackarna. Bremer, Militao, Marquinhos, Ibanez, Thiago Silva. Ja, men det är hyfsade mittbackar. Ja, men där ska ju inte Arsenal... Där ska han ju inte in. Men hur ska han platsa där? Vem är Sundberg? Men, som någon skrev där, han testar ju, Tite sa det själv, att vi så här, den här landslagsuttagningen, det är ju den innan VM-truppen, så han testar lite spelare. Gabriel Jesus kommer ju med största sannolikhet vara med när VM-truppen tas ut. Men det gör ju också att jag tycker att det är skumt att Martinelli inte tas ut, framförallt Martinelli, att han inte får chansen då när de ska testa spelare. Mm. Vet ni vad jag tycker är roligt och symboliskt med det Brasil? Alltså, när Sverige tar ut sitt landslag, då är det ju så här, truppen är väl på 23 man då. Så är det, så här, det är 13 backar och 10 mittfältare och anfallare. Här är det 8 backar, 9 anfallare. Så här, tjuff, in med alla anfallare här nu så kör vi. Men jag sitter fortfarande lite... Alltså jävlar, vilket lag det här är alltså.
Det är klart det finns spelare. Men de kommer ju ändå inte vinna. Men, alltså, nej, det kommer de inte vinna. Göra. Och det är, anledningen stavas väl centralt mittfält. Ja, fast vadå? Gimares, Fabinho, Casemiro, Paqueta. Det är grabbar. Jag har lärt mig. Som jag varnade för senast. West Ham, Newcastle, nej. Ja, men Newcastle är ju väldigt samma. Casemiro och Fabinho, det är ju bra. Fabinho är ju slut. Alltså, menar, du kan spela i något men alltså, sen ska vi säga Casemiro platsar inte United. Det är Scott McTominay som var den platsen. Mm. Scott McTominay. Ja, nej, det är... Scott McTominay. Martinelli var uttagen förra samlingen, skriver Ostmacka. Okej, okay, men då kanske Tito har fått se tillräckligt av Martinelli. För att peta honom. Jag har sett det jag behöver, du är inte med längre. Ytterbackarna är oerhört dåliga för att vara Brasilien, skriver Bellmin. Ja. Det får man ju säga. Ja. För jag menar, Marcelo och Dani Alves, det har ju funnits ytterbackar. Cafu, Maicon. Ja, överskattad dock. Nej, alltså Douglas Maicon var otroligt. Det var faktiskt vilket jävla kraftpaket. Han bänkade ju för fan Dani Alves vissa mästerskap. Kassen han gör, ja. Eller hur? Ja. Kassen han gör, det är mot Nordkorea. Där från ingen vinkel. I Brasilien. Det, Brasilien, det är ju det året innan. Men vem är det? Det är ju, det är ju ett inlägg. Det är inte, han skjuter inte där. Han skjuter. Skott i krylla? Nej, den här han gör, den går väl typ 1,5 meter ovanför marken. Ah. Bombar den från förlängda mållinjen. Det är 10, ja. Ja, precis. Men vem är det tydliga nian här? De har ingen nia. Eller ska Rodrigo spela? Nej, men vem är Pedro? Är det jobbiga för honom? Alltså, det jobbiga för honom. Vem är Pedro? Kunja får inte spela i Atleti. I Atleti går det jobbiga för de här Jerks. Vini Junior och Neymar, båda vill utgå från vänster. Deras två bästa spelare vill åt samma. Men vet vi vem Pedro är? Nej. Jo, jag tror att han spelar. Jag tror att han är i Fluminense. Ja, okay. Jag tror att han också. De har ju alltid en nia. Han gjorde som är som man inte som Fred. Vad heter han? Fred. Fred kommer han. Fred. Ja, men han kommer ju vara med i VM-truppen. Ja, exakt. Fiorentina. Han var i Fiorentina, okay. Och Fiorentina trodde att de typ hade värvat. Lirar i Flamengo. Flamengo. Alltså, men någon han har varit i Fluminense. Han gick från Fluminense till Fiorentina. Ja. Du ser. Är det här FM... Nej, det här är alltså, det var ju hype i Italien när Pedro kom till... Tom nämner ju där. Alltså Mike Conn, jag tänker bara Bales jävla taxishow han hade mot honom där i Champions League. Ja, men det var ju när Bale var på väg så och Mike Conn var på väg så. Nej, alltså Mike Conn var nästintill peak där alltså. Är det så? Ja. Jo. Han hade varit perfekt. 4-4-3 med Brasilien, Todd Bowles. Vadå, Maicon var väl peak 2010? Ja, men det här är... När fan kan det här vara? Det här kan vara... 11. Ah, okej. Okay. Det är Tottenhams första. Var den här Bale var ytterback? Gabby Gaul, vart är han? Han gjorde alltså 4 matcher för Fiorentina. Ja, alltså det var en sån sanslös. Och sen lånas han ut i Flamengo i hur bra som helst och så köper de loss honom. Hans siffror är bra. Vart är han nu? Flamengo. Och han är 9. Ja. Ja, du som du säger. Det är ju Pedro som ska spela mellan Neymar och... Det är han som är Fred. Ja, det är han som är Fred. Men det vore ju någonting med en landslagsuttagning. Den är fan bortglömd. Det hade varit en bra karriär. Maicon i City? Ja, den hade jag inte kommit ihåg. Nej, inte heller. Jag måste ju kolla lite på City här. Ja, 9 matcher gjorde han på City. Det är faktiskt en bra karriär. Mm, väldigt bra. Får vi inte göra i Svanens avsnitt då bara. Och här har vi Sveriges trupp. Hur många spelar fotboll? Ja, det är inte många, va? De kör ju på träningen i alla fall, förhoppningsvis. Det jobbiga är att när man såg den här truppen så tänkte man verkligen så här, landslagsturné, vi testar lite nya, vila några gubbar. Och sen började man tänka så här, men vilka ska in då? Ja, precis. Nej, det här är nog fan det bästa vi har. Vilka vilas. Vadå, vänta, Koffe Olsson dominerade väl Lazio i veckan, eller? 5-1 mitt Jylland. Ja, exakt. Det är starkt. sen har vi sett att landslagskarriären har gått lite... Ja, det är en... Det är deppigt, men det är här vi är liksom. Ayamuso. Wålemark, är han Wålemark, i Feyenoord? Hoppade in och gjorde assist och vann väl också med typ 5-0. Alltså en liten assist. Alltså det enda som är kul med det här laget, det är ju tanken att spela så här. Vi får se hur bra Anthony Elanga blir, men att spela Elanga, Foppa, Dejan, Isak. Alltså så här, det är ju 4 spelare som spelar på väldigt hög nivå. Spännande namn i truppen, alltså så är det ju fortfarande. Ja. Jo, men centralt mittfält och neråt, alltså så här. Albin, älskar Albin, han är inte med nu, men alltså så här, det är för dåliga spelare. Ja, och sen så blir man lite trött på Jannes... Tar upp fröken ur, ja, Jannes lilla hyckleri om att det är viktigt med speltid. Och så tar han inte ut Emil Holm, som är ordinarie i Serie A. Tar inte ut Gabriel Gudmundsson, som är... Liksom, tycker spelar. Du Emil... Jan... Ja, alltså han spelar ju Serie A, medan Joel Andersson inte spelar på den nivån. Men blir inte Jan Andersson mer och mer i kameran för varje dag som går? Eller? Lite.
Alltså så här, det är såna, vi har pratat om det i ett år i det här programmet, men det är så jävla bad vibes över hela honom just nu, så det finns inte. Mm. Alltså, jag har ju försvarat honom, men det blir svårare och svårare. Alltså ett pressmässigt geni tidigare som vet hur man ser in sig själv och allt han står för. Jag tycker att det har havererat fullständigt. Jag håller med. Jag har tappat förtroende helt och hållet. Vi ska ta en kort paus. Vi kommer kolla på ett litet klipp från Eurotalk. Svanen ska synka in oss i 10.00. Och sen är vi tillbaka helt enkelt. Så vi är tillbaka om 3-4 minuter. 09, 59, 55, 56, 57, 58, 59. Och bolaget är 4 plus. Strax 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? För match. Jag tror det blir kryss alltså. Målsnålt. Hur går dina tankar inför lördagens största matcher? Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Ja, är ni redo? Jag föddes redo. Samla och streama sporten hos Telia så får du bättre pris. Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Vi har olika idéer om huruvida vägen till ett mer hälsosamt tävlingslandskap går via fler förmögna klubbägare som investerar sig i kapp. Men ja, regleringarna är ett problem. Det är alltså en Twitter-diskussion efter transferfönstret stängde mellan Martin och Noah. Och bara för att liksom recappa runt hela, Noah, vad är din take på det hela efter att fönstret stängde? Det här var väl ingången till det, tror jag. Att, det är ju en tendens generellt att avstånden växer så mycket i europeisk fotboll. Alltså, oavsett om det handlar om Premier League mot andra ligor eller ett fåtal klubbar som bara hela tiden vidgar sina försprång ekonomiskt och sportsligt till de andra. Och jag tycker att vi började prata om det, för att jag skrev någonting om att jag tycker det är en jättestor fråga för europeisk fotboll, att det pratas alldeles för lite om det. Mm. Och så skrev jag någon text där, det var väl i samband med det här också. Nej, men jag frågar mig lite grann varför det inte diskuteras mer, därför att om man kollar de senaste 10 åren, alltså egentligen typ sen City och PSG och de klubbarna fick mer effekt av sina ägarbyten, och sen samtidigt som UEFA gjorde om inkomstfördelningen eller fördelningsnycklarna i de europeiska klubbtävlingarna, och sen Financial Fair Play trädde i kraft, så har man ju sett hur den här ekonomiska ojämlikheten syns mycket mer i sporten också. Och då tänker jag liksom att de största forumen för internationell fotboll, typ rättighetsinnehavare och andra, så här, det är ju knepigt för dem att sitta och prata om att ligorna blir mer och mer förutsägbara, eller deras produkter mer och mer förutsägbara. Mm. Därför att det är ju affärskritiskt ett problem att säga till tittarna att vi vet egentligen ungefär hur det här slutar. Men låt oss prata om att det är spännande i alla fall. Så det är det jag vill ifrågasätta lite grann. Och där tycker jag du har helt rätt. Alltså, vi vet ju ungefär vilka lag det är som kommer ligga i toppen. Men kanske inte exakt vilken inbördes tabellställning det blir. Nej, men det är alltså, problembeskrivningen är vi ju alla överens om. Oligopol. Liksom. Vi vill ju nå samma sak. Det är väl liksom lite grunden till... Alltså, jag har till dem, vilket vi var fåtal, som påtalade hur fel Financial Fair Play skulle vara. Det var ett jävla jublande om Financial Fair Play när det infördes. Det är bara att det här kommer ju bara cementera en orättvisa som blir större. Så att vi har ett problem med att vi har organisk tillväxt är det enda som tillåts. Alltså, så här, de klubbarna som är stora förblir stora och kan inte konkurrensutsättas över tid. En enskilt år kan väl alltid någonting ske. Jag menar, vi har haft Leicester, det finns alltid undantag. Men över tid så vet vi vilka som är topplagen i varje enskild liga, mer eller mindre. Premier League, i den aspekten, är ju ett litet undantag ändå. Mm. För de har en otrolig tillväxt centrala avtal, centrala intäkter. Exakt, och de fördelar dem lite bättre än andra ligorna. Det är det ena. Det andra är att när du har så mycket pengar finns det en fallande marginalnytta. Så skillnaden mellan att vara West Ham och City är lite mindre än vad den procentuella skillnaden blir i en liga när, det liksom, när vi rör längre ner i inkomstspannet. För de är högst upp. Sen har vi en annan svår del i det här. Det är ju liksom Premier Leagues försprång mot de andra ligorna. Deloitte gjorde nu en undersökning, de släppte en rapport här. Där deras prognos var att inte nästa år, men säsongen efter det,
så omsätter Premier League mer än vad Bundesliga och La Liga gör tillsammans, som då är Liga 2 och 3. Det vill säga, vi har Superliga Deluxe. Klart och cementerat. Dessutom är den ju ännu mer stängd än det Superliga-förslaget som kom. Och jag då, i min stilla undran, förvånas lite över den jävla liksom, protesterna mot den Superligan som föreslog, som var mycket mer öppen än vad den här är. Och då undrar jag liksom... Hur menar du med det, mer öppen? Därför att här är ju grafiskt stängt. Den var öppen för hela Europa i alla fall, den andra. Jo, fast det finns ju andra värden med det historiska aspekten som gör att... Det är historiska aspekten. Det är ju den engelska ligan, den engelska fotbollen. Där är det fortfarande öppet för Crewe Alexander att mirakulöst nu hamna i högsta ligan. Men det är ju det här. I teorin. Ja, men det, jo, men det jag menar är att där finns det historiska perspektivet. Men David, jag försöker... Alla ligor är ju stängda. Jag förstår ju det. Nu är man ju väldigt förväntansfull inför det nya segmentet då, som är Svanens Sometimes Maybe Good, Sometimes Maybe Shit. Och vi ska alldeles strax dra igång med det, men jag tänkte bara säga det. Jalkemo, han är faktiskt tillbaka i tid till den här. Fint! Bra! Har vi tid förut också? Den här gången var det lite mer god tid. När vi började programmet så var det lite svajigt. Ja, exakt. Han brukar ju ofta komma en sista sekund. Ja. Han undrar vad han har för sig. Ja, det är framförallt det man är nyfiken på. Mm. Men Jalkemo. Småttan. Mm. Berätta, nu får du, nej, får men det, du ta, det var väl, det var dags här för oss. Alltså, förra året gjorde vi mycket lister och sånt. Och det blev ju sometimes maybe good, sometimes maybe shit när vi gjorde det. Vad fan, en bra beskrivning. Eller hur? Ja. Och vi har ju gått ifrån, vi har inte kört några lister i år. Vi får se hur det går med power rankingen. Den kommer att gå. Nu var ju Arsenal och Tottenham där och nosade lite på fjärde, femte plats. Under de tre låsta. Men det här är väl någon form av lista. Där jag tänker att så här, plockar ut grejer som gör en glad. Mm. Och plockar ut grejer som gör en lite lack. Det kan vara seriöst, det kan vara oseriöst, det kan vara spretigt och det kan vara det ena med det tredje. Vad har vi för odds på att det här som du gör lite lack har någonting med Barca eller Liverpool att göra? Det får du se. Nej, men det, jag tänkte ju vara... Vi ska börja med det som gjorde mig lack här. Okay. Och jag tänkte ju någonstans börja... Först när jag satt och tänkte på det här segmentet så var det ju det här med alltså All-Star-matcher. Men nu känns det som att det har gått varvet runt. Mm. Det är sant. Och framför allt så blev det ju... Du vet, jag tänkte ju skicka lilla kängan mot Premier League. Hatar jag ju inte att göra. Alltså. Nej, det gör du. Men sen kom ju... Liksom, den här idén var ju en dåre som har kommit in från USA, kommit till Chelsea, har en spretig idé, det kommer aldrig hända. Men det som varit jobbigt för mig är ju att 24 timmar senare kommer alltså ordföranden i det italienska förbundet och kör, jo men vi har planer på en All-Star-match. Så då var det ju jobbigt för mig. Och dessutom har ju alla redan pratat om det här. Däremot så vore det kul ifall vi i Eurotalk Weekend skulle ta ut våra lag. Eller hur? Ja, verkligen. Och du vet, Joe Leon Lescott kom ju med lilla idén om att så här, fan, det vore kul att köra en All-Star-match mellan ligorna. Serie A plockar ut sitt drömlag. Så du är för All-Star-matchen nu? Nej, börjar men Italien sitt, Bundesliga sitt, PL sitt, La Liga tar ut Real. Ja, exakt. La Liga kommer med, och så får alla kommer med Real. Man! Är det någon bara... Vad fan händer det? Han kommer inte kunna hämta sig. Du ska spela med en nya, det är ju bara... Jag satt och tänkte, och så jag hörde inte vad du sa. Och sen så började jag reflektera över vad du sa. Och så insåg jag, jaha, piken är riktad hit. Ja. Det är alltid riktad. Ja, exakt. Ja, men du vet, Dembélé eller Benz. Ja, det är Benz. Och du vet, till vänster, Dembélé eller Vinnie Junior. Det är Vinnie Junior. Det är så fortsätter det sådär. Fortsätter det, liksom. Det är Jong. Ja, men det är rimligt. Chamonix är bättre än Pedri. Ja. Herregud, det är han. Men, vi har glömt den viktigaste grejen här. Ja. Eurotalk Weekends första vignett. Alltså, just det. Vi har ju ett intro för programmet. Kalle, rulla vignett. Sometimes may be good, sometimes may be shit. Kamna fora en kalo, kamna fora en kako. Alltså jag vill typ se den igen. Alltså. Ah, men det är så jävla. Kan du inte köra en gång till? En gång till. En gång till. En gång till. En gång till. Ge oss den. Ge oss den. Sometimes may be good, sometimes may be shit. Kamna fora en kalo, kamna fora en kako.
Den är för fin alltså. Den är för fin. Den är för fin. Fem plus. Det här är det bästa Kalle har gjort, va? Tyvärr, jag tänkte precis säga det. Kalle har gjort allt bra för det här programmet, men här måste vi ge kredit till vår trollkarl Tommy Slav. Det var inte Kalle. Det var inte Vilken obror, alltså leende. Nej, men jag tänkte precis säga här, Tommy Slav är jättefantastisk, men Kalle förtjänar alla hyllningar också. Nej, han förtjänar ju tyvärr inga då. Kalle, vänta, alltså Kalle la ju upp den här i vår chatt. Han claimar den ju. Igår. Det var ingen snack om att det var Tommy som nej, nej. Han var bara så här, kolla vad jag har gjort. Och vi så här, fem plus, fan vad bra. Jo, han var tack. Han sa väl inte, kolla vad jag har gjort. Men han skickade bara ut och kommenterade. Okej, men låt oss... att du alltid ska förköra mina stories. Ja, sorry. Jag ska sluta med det. Det roligaste med det här, det sitter bara grekiska journalister där, men de behöver alltså en översättare från engelska. Han säger, maybe good, maybe shit. Alla bara sitter där bara, så måste han förklara på grekiska vad det betyder. Det är en otrolig nivå nere på Kretas. Dåliga. De behöver köta engelska. Herregud. Och sen hör man på slutet den där grekiskan. Jag kan bara charisto parakalo. Oj, då var det liknande. Ja, det är mer om Sabrikan. Nej, men han har inget, alltså han brukar, greker har ju väldigt mycket inlevelse. Han är så trött där. Alltså han säger verkligen, ja, ibland är det bra, ibland är det dåligt. Och, typ så. Han var ju så trött på... Jag tyckte det var lite lätt som de två orden som jag kan. Men det är väl kanske kakao. Dåligt. Ja, kakao. Okej. Okay. Ja, men det är kanske dags att trumma igång då och köra igång det. Ja, det här blir intressant. Och vi ska börja med det som jag tänker att vi avslutar med det som gör en glad. Ja. Det känns väl ändå bra. Mm. Och så börjar vi med det som är lite dåligt. Och där vill jag, där ska jag bli lite seriös. Och här blev jag vansinnig igår. Kalle, upp med, jag såg det här. Det är någon politiker, skitsamma åt vilket håll, för de är lika goda kolsupar allihopa. Men jag vet inte om ni såg det här. Men det är alltså, den här killen här, Fredrik Kärholm, han ska alltså upp i riksdagen, riksdagsman liksom. Mm-hmm. En high roller. Jag tror att... Så kollar vi vad han skriver här, det är gäng och kriminalitet och den här grejen. Och då kommer hans lilla förslag att vi behöver nolltolerans mot gangsterkultur. Ett bra verkligt exempel, den som vill delta i fotbollsträning får inte snacka som en gangster eller klä sig i stöldgods. Förutsättning, förebilderna grovt kriminella måste inkapaciteras. Ja, och lyxkläder föräldrarna omöjligt har råd med. Här undrar man ju så här, Fredrik. Vad är det som händer? Får man vara fördomsfull i nivå? Vi ska ju inte gå in på politik, men det känns ju sverigedemokrat. Åt det hållet? Ja. Absolut. Mm. Återigen, skitsamma. Men alltså, han menar alltså att om du pratar som en gangster så ska du inte få vara med i fotboll. Du ska inte få spela fotboll. Du ska alltså inte få gå till en klubb som alltså lär dig andra värderingar, som erbjuder en annan väg i livet, utan du ska stängas ute från det, ifall du pratar som en gangster. Och dessutom så menar han alltså att fotbollstränare ska alltså göra lilla värderingen om, är den där Gucci-kepsen äkta eller inte? Mm. Kan vi få ett litet utdrag från vad dina föräldrar tjänar så att jag kan liksom avgöra om de har råd med det här? Mm. Är den här köpt på marknaden? Nej, det är mycket alltså, som är sjukt. Och att det är helt jävla otroligt. Och att det då står lyxkläder föräldrarna omöjligt har råd med, som att det är liksom en sågning. Ja, alltså, de skulle aldrig ha råd med det här. Ja, men det är det jag menar. De ska inte bara vara fotbollstränare längre, utan de ska också vara en liten domstol. Alltså, föräldrarna, kan vi få en liten inkomst, litet utdrag från Skatteverket här. Hur mycket tjänar ni? Är det rimligt att eran son har det här? Nej, du får inte vara med, för du hade en liten Louis Vuitton-sjal. Du får inte vara med i vårt fotbollslag. Just det, man kollar taxerad inkomst. Ja. Och förlåt för politiken. Det var men alltså, bra. Du skulle vara... Jag såg det här, jag läste lite snabbt så här på Twitter. Jag trodde först att det var ett skämt. Jag trodde också det. Att det här var något trollkonto. Mm. Och sen det är så här, när man ser att människan är alltså... Fullt allvarlig. Och då är det så här, men ge mig en förklaring på det. Vad i så fall, hur snackar en gangster? Hur klär sig en gangster? För att, alltså så här, okej, om vi säger att gangster byter mode då. De kommer med en rosa piqué. Då får man inte komma med rosa piqué. Nej, och då ska alltså fotbollsledare ha koll på... Det här är inne för gangster. Och dessutom så är det så här, är det någonstans i vårt samhälle där liksom
integration fungerar, där vi lär människor bra värderingar. Nattfotboll och kvällsfotboll. Så här, alltså, titta på våra läktare. Men man ser alla de här lagen, då, vi ser Rinkeby, Husby, såna utsatta områden, alla de, och Kista till exempel, där Henok och Bojan Jordi, de har ju startat de här fotbollslagen för att få bort kidsen. För att erbjuda en annan väg, och den ska få bort kidsen från gatan. Men den ska vi alltså få bort nu, och om man vill komma dit, då måste man göra det i nivå med vad ens föräldrar tjänar. Nej, men du kan ta Adidas skor. Du får köra med sock från Stadion. Ja, då får du vara med. Annars får du inte vara med. Så det här är ju, det, och jag blir lack på det här. Det blir liksom, det åter, och det jag blir lack på är så här, skit i honom och vad han skriver. Det jag blir lack på generellt är politiker som är tondöva och respektlösa mot fotbollen. Mm. Alltså titta på, är det något i vårt samhälle som de senaste 20 åren faktiskt har blivit jävligt mycket bättre, någonting som Sverige kan vara stolta med, så hur det ser ut på våra fotbollsläktare. Där det är, oavsett lag, alltså tittar du, såg ut i Norrköping på 90-talet, i mitt lag AIK på 90-talet, där det var 300 pers på matcherna, och det var liksom skinnskallar och det hajlades och hela den grejen. Vi är liksom, på fotbollen och på fotbollsläktarna har vi fått bort allt det. Det är integrerat idag, det spelar ingen roll var man röstar, vilket håll man står politiskt. Alla är välkomna och det fungerar. Och att då liksom börja fortsätta kasta grejer, vi såg villkortstrappan förut. Nu ser vi såna här sjuka förslag. Där han dessutom, efter att ha blivit liksom, fått bra argument emot sig, fortsätter att backa upp det. Så att det han drar ju brasklappen, han ska ju försvara sig, men ändå står han på sig och skriver. Många har missförstått denna tweet, eller vill missförstå. Det verkliga exemplet är alltså inte verkligt exempel. Va? Du vet vad det tråkigaste med om han... dessa krav, det är bra. Alltså, han backar ju liksom. Ja. Så här, det här är en bra idé. Den är ganska glasklar vad han skriver. Ja, vet du vad det tråkigaste är? Jag hade aldrig fått uppleva Motumba 2-9 om den här killen hade suttit. Nej, exakt. Exakt. Körde Rinkeby på. Någon skrev Saint Maximin, han kör Gucci. Han hade ju fått lira. Ja, han har ju för sig råd med det. Han kanske inte hade det från början. Det är också så här, vem ska då definiera hur man snackar som en gangster? Så det är liksom så här, alltså, det kan bli det skapar arbetstillfällen, för alla ungdomslag ska ju ha en gangsteranalytiker. Exakt. Vi planen. Du pratar ej, kanske fotbollssäsongen för alla vokabulär. Alltså, här är gangster. Alltså, säger någon i omklädningsrummet, ej bror, då. Gå hem! Det var det mest gangstriga fabrik kunde komma på. Det är din bror. Det här gjorde mig lack, så det här är veckans sometimes maybe shit. Mm. Det här är rejäl sometimes maybe shit. Ska vi gå vidare till det som är good, eller? Ja. Så vi blir på lite gott humör. Ja, absolut. För nu blev jag lite lack. Ja. Så vidare. Kalle, rulla sometimes maybe good. Ja, alltså, vi har ju ett väldigt bra lag. Tycker väl att det bättre laget är liksom alla matcher liksom. Kollektivt så har vi fått ihop det väldigt bra. Så, framförallt på båda matcher. Och spelat bättre än våra motståndare liksom. Kanske borde kunna spetsa truppen med ett par namn. 3-4, så. Men det tar lite tid. Jag tror vi spelar 13 matcher där vi var det bättre laget egentligen hela tiden liksom. Vi har en väldigt bra säsong bakom oss om man ser det så, och det väljer jag att göra. Nej, men jag tror typ så att vi liksom typ så här, vad heter det? Vi kan välja att se det på det sättet, för att vi har ingen press på oss och har egentligen aldrig haft det. Det finns flera anledningar till det, och det främsta anledningen är väl att vi hellre vinner fotbollsmatcher än att vi... Ja, att vi förlorar fotbollsmatchen liksom typ så. Ja, men man blir ju jävligt förbannad när vi gör bra saker, för att det är inte det vi har kommit fram till som kollektiv, utan det vi vill ha är ju låg kvalitet på det vi gör så att vi kan bli bättre när vi redan är så jävla dåliga. Sen känns det ju bra. Konstig känsla egentligen. Nej, jag tror inte redigt att vi kommer göra det bättre än förra året. Vi är inte så jävla bra egentligen, tror jag. Eller jag vet inte redigt. Jag har inte så bra koll på hur bra vi är egentligen. Vi krigar väl på, ungefär så. Det är väl det vi gör. Sen vet jag inte om vi är bra eller inte. Ja, den där är... Alltså, som jag har kollat på den så många gånger.
Det här är, ju, det är Gurra. Gustav Karlsson. Ja. Gurra imiterar, heter Gurra med massa A på Twitter. Massa R och massa A. Massa R och massa A. Och har man någon form av liksom, Twitterkonto med fotbollsintresse så lär man ha sett den här de senaste 48 timmarna. För att det, den har ju retweetat så in i helvete. Men jag tycker att den förtjänar att lyftas även här. För att det där är... Dels är det nog jävligt svårt. Jag är usel imitatör själv. Mm. Men, och så här, varje gång jag kollar så blir jag, kan jag inte bestämma för vem han imiterar bäst. Ja, men han är, för mig är det glasklart. Han säger Rane, han tycker Ranegi är bäst själv, tror jag. Att han gör Ranegi bäst själv. Ja, alltså är en klassiker. Mm. Men alltså så här, ja, det där du säger, det är en fascinerande egenskap. Jag satt och spelade in något program med Gurra och bara så här, men... Jag bara såhär, men kan du göra någon, alltså såhär, vi hade haft Robin Bylund på länk. Mm. Då bara drar han en Bylund för första gången och den är svinbra. Ja, men det är faktiskt roligt. Det... Någon, Victor ser en rolig sak där, Jimmy Tillin snackar säkert sådär, men jag har aldrig hört. Jag vet det inte. Det var den enda där man är såhär, jag vet inte om det jag vet bra. Inte om det är, nej jag vet inte. Men Stara imitationen, när den, där var en sån här, du vet, spotta ut kaffe för att det är så roligt. När den första kommer. FFC där skriver Stares första stön. Ah, nej, klipper den så jävla snyggt att det bara blir stönet också. Ah, det där är... Den är så jävla bra. Nej, för det börjar ju väldigt bra. Alltså, Jesper Jansson är jättebra. Ah. Han är ju väldigt lågmäld, såhär, trött och sitter så här liksom. Och sen så kommer Brännan som också är briljant. Och Brännan som har varit med i 3-5-2 på Dobb. Som han ju själv pratat mycket med om vad det är. Och hade man blundat så är det ju Brännan man hör. Ja, ah, alltså, precis. Det är ju Brännan. Men Rydström är också jättebra. Men Rydström, alla är bra. Ah. Men för mig sen när Stare kommer. Ah. Och alltså det här med typ så. Han är precis hur han liksom... Framförallt, alltså den första Stare-stönet är ju 10 av 10. Ah. Den andra är ju också 10 av 10 när det är liksom 10 sekunder av inga ord. Ja, exakt. Det är så overkligt bra. Så han förtjänar det. Han får den här veckan, Gurra. Det ska men mycket bra. Veckan sometimes maybe good. Sometimes maybe good. Okay. Men då ska vi ju komma ihåg att det är ju bara sometimes maybe good då. Så att ibland är bra. Alltså, ibland kanske bara, bra. Precis, ja, ibland exakt. Kanske bra. Exakt. Det är ju det som segmentet heter. Ja, och det är ju också viktigt att säga med imitatörer. Att det är ju verkligen sometimes maybe good. För att alltså, man får ju... Nu vill man ju inte se Gurra skicka ut en ny på måndag, en till på onsdag, en ny på fredag. Då blir det ju uttjatat. Så att det gäller ju att ha timing även när de här kommer. Ja, nu var det länge sedan, vilket gjorde att det blev... När man såg att så här... vänta nu har Gurra skickat ut en imitationsvideo. Då var man lite pepp. Ja. Det får inte komma en ny för tidigt. Nej. För då blir man så här... Är det som VM så här, en gång vart fjärde år? Det räcker bra så. Man får inte göra en hockey-VM. Att det blir varje år. För då, när man var liten satt man där och tittade hockey-VM. Ja. Nu vet man inte ens när, var och hur hockey-VM spelas. Man kan inte en enda hockeyspelare. Jag känner inte igen en enda spelare i OS-truppan. Det menar. Nej, på riktigt. Det är omöjligt. Då kör vi. Ja, det finns många Stare-klyschor som är fina. Ja. Och jag menar, sometimes maybe good. Ni kör ju fotbollsmorgon. Mm. Där har vi sett att imitatörer... Det är inte alltid kul. David Fjell försökte göra en Zlatan. Absolut sämst jag hört. Har inte du själv en Zlatan? Jo, jag torskade ett vad som gjorde att jag var tvungen att göra den. Ja, alltså, den var ju också usel. Ja, det är ganska... kanske att Harry kan leta fram. Det tror jag inte att vi ska göra. Vi ska gå vidare. Ja. Vet du vad? Vi har redan kört sometimes maybe shit. Kanske till nästa vecka att den hittar in. Framförallt så har den ju fått rikligt med airtime. Jo, men den har inte fått airtime i Djuret och gå ut. Nej, och det förtjänar den väl. Hallå, vi har sett det här jävla rycket Svanen gör när han skjuter med vänstern för många gånger. Nu ska vi ha Zlatan. Nu ska vi ha Zlatan. Vad står på agendan? Harry, lös. Vad har vi för nästa ämne? Vi kommer dit. Vi har din Zlatan-imitation. Lås in Fjäll om han någonsin imiterar någon igen. Ja. Det var ju då David Fjälls Zlatan-imitation som var... Ja, det är bland de sämsta man har Zlatan-imitationen man har sett. Jag gillar också Andreas att det är att segmentet vi nyss körde, ett starkt 3+-segment, kommer på riktigt vara sometimes maybe good och sometimes maybe shit. Vilket är liksom idén? Men när Fjäll imiterat Johnny Brottom? Jag har inte hört den. Han är ju däremot grym när han kör, för de som är lite äldre, Storhatten, Söderberg. Ja, just det. Där är han. 5+. Ah, okay. Där är han 5+. De vill sälja rycket igen också. Ja, McMahon kanske vill ha upp fiskpinnartikeln igen. Det känns ungefär lika piggt som att köra rycket igen. Eller Zlatan-imitationen igen. De ska med. Ah, vet du vad jag tyckte var sometimes maybe shit med det här? Vadå? Det var att jag skulle vilja ha kanske två grejer per
En good and shit, det är för lite. Okej. Men vi tar med oss det till nästa vecka. Att vi försöker jobba in lite mer. Sen är det ju svårt med de där. Alltså, som sagt, vi hade kunnat köra All-Star Game. Liksom, jag hade kunnat trycka in det Sometimes Maybe Shit. Men du vet, när nyheten kommer på typ tisdagen... Ja, men du insåg att Sometimes Maybe Good. Dels insåg jag att det är ett Sometimes Maybe Good med All-Star-match. Men, man hade ju tittat. Alltså, den hade Serie A dragit ut ett drömlag, eller så ett All-Star-lag, och mött Premier League, man hade ju tittat. Ja, men tänk dig så här som på Tivolis, så här, nu är det så här, vem skjuter hårdast? Så här, slagskottstävlingen. Nej, den där har ju vunnit två år idag. Är det så? Jo, men alltså, vet ni vad, man hade ju typ inte velat se en match 11 mot 11 i All-Star. Men man hade ju velat se ribbtävling, frisparkstävling. Så det är den bilbacken retweetade. Ja, den där som bilbacken körde målvakt mot målvakt. Det hade man ju velat se. Från 20. Men så där har de ju typ, så där har de ju typ i NHL. Och basketen. Alltså så dunktävling och ja, det, de har liksom sådana här grejer. Exakt, men ja. Skills game. Tre poäng. Skills game. Det hade man velat se. Ja, skills game. Även någon sån här bara snabbast 40 meter och sånt där. Alltså, ja, du vet, slalomkonerna, du vet. Vinny mot alltså, i Premier League kör man snyggast. Nej, men Premier League-gubbarna kan väl köra liksom. Som simhopp. Man har så här, får bedöma. Nej, men vet du vad Premier League skills game är? Det är de här, du vet, ställ upp en mur med tegelstenar. Vem kan tackla hårdast? Det är ju Premier League, liksom. Så kan de andra, du vet, La Liga... Ja, du kan ju hålla med om att La Liga och Serie A... Ändå, man spelar de minus tre mot Serie A's bästa. Nej, men Serie A och La Liga, de kan ju köra lite mer skills. Den matchen alltså, blir jämnare. Vet, finter och, du vet, lite konster. Vad får Serie A-laget börja med? Sådana där. 5-0, 4. Ja, 3-4-0 är rimligt. De kan kanske försvara lite. Ja, alltså hade Liverpool fått börja med 3-0 mot Napoli så hade de ju kryssat i alla fall. Så att, det hade ju blivit jämnt. Det är inte många Liverpool-spelare som... Nej, det kanske är en två. Kanske inte någon. Vet ni vad vi ska göra nu? Inte någon. Vad ska vi göra nu? Vi ska köra vår trekamp. Det har varit 20, det har varit bra stämning hittills. Ja, nu dör. Nu dör, nu dör stämningen. Kan jag säga. Varför då, kör du dubbelvatten eller mitt vatten som någonstans? Det är ditt vatten. Ah, sen är jag väldigt nyfiken på om det jobbas på att hitta Svanens Zlatan-imitation. Ute i kontrollrummet. Den kommer jag inte släppa. Vi kör den. Vi kan avsluta med den. Vi kan avsluta med den. Nej, vi kör den. Nej, men vi går ut på den. Nej. Vi vill ha den. Vi ska se den. När vi pratar imitationer. Får vi rulla Svanens Zlatan-imitation? Oh, här har vi. Hur känns det att vara mästare på läktaren? Nej, men jag menar det känns mycket bra även om man är på läktaren eller inte. Jag menar jag är ändå en del av laget så nej, jag menar det känns bra. Jag har varit med hela vägen, jag var borta en månad och nej, men det känns bra ändå. Mycket bra, mycket bra. Bäst i Sverige. Hur ska du fira här ikväll? Nej, vi kommer fira precis som man alltid firar när man är mästare. Vi vinner som mästare och vi firar som mästare. Men ni förlorar aldrig som mästare. Vad säger du? Vi förlorar aldrig som mästare. Nej. När vi förlorar, då förlorar vi. Då är vi inte mästare. Men det är inte ofta vi förlorar. Så nu när vi vinner, vi vinner som mästare. Vi firar som mästare. Det är så mycket att prata om här, men... Tre starka plus, eller? Dels såklart Frigland och Skägglös och allt möjligt. Men jag tycker faktiskt att den ändå är ganska bra. Kolla leende. För det, ja, den där, du har aldrig sett sådär gullig och liksom, skog. Ta liksom, en sån här... Försynt ut. Och ta en sån här snap också. Vad är det här? 18 bast? Är det? Jag tycker Todd skriver, det låter mer som Jossi, det låter mer som Jossi Pladan än Zlatan. Ja, oh, kanske alltså. Ja, men alltså, den är bättre än Fjäll. Jag hade ju torskat, alltså jag hade ju slagit vad om att så här, vinner vi guld så ja, får du en Zlatan-intervju liksom. Ja. Och så att, jag tar ju med mig det liksom. Och men, så här, det jag måste ge dig här, imitationen är ju, dels så är det ju en grej att man ska försöka låta som personen, men dina svar är ju någonting som Zlatan skulle kunna ha sagt. De är alltså, ju mer nöjd med. Alltså att det är såhär, vi firar som, alltså du vet. Alltså, jag löser ju imitationen av karaktären bättre än vad jag löser dialekten. Vad säger du, Axel? Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Maybe good, va? Ja, jag lägger ju att det är sometimes maybe good. Inte jag. Hur många gånger har du sett den där? Nej, för många! Varje gång jag är på alltså, du går och kikar där på... Alltså, du må klart ha... godkänt, nosa på 3+. Alltså, du må ha alltså, en... 4+, här du må ha en lättantänd frilla idag, men... Vi har steppat upp alltså. Ja, det har vi gjort. Ja. Jag är snyggare nu. Ja, tack. Och som sagt, jag har haft en liknande frisyr.
Ja, det där måste vi se en bild på. Och du såg ändå bättre ut. Bär upp den. Bär upp den bra. Ja, den kanske kommer tillbaka. Jag ska se om jag kan ta en bild, för det finns en bild som är så väldigt... Tävling nu. Kommer tröjsegmentet tillbaka eller? Ja, det gör det. Vi kör samma tröjkamp. Ja, lite lik Paulsen i Danmark. Fan vad Viktor gnällde i chatten. Jag vill ju få det till en ung Simon Kjær. Jaha. Han gick... Jo. Fredrik Berglund. Paulsen. Ja, mer som hetta du. Lite så, mittfältet som blev spottad i ansiktet av Tocco. Jo. Ja. Ja. Där var det. För du har lite danskt blod. Ja, det. Jag såg bara ut som Thomas Gesson. Vad heter han? Gesson? Ja, ja Mello. Ja. Det är fan mörkt. Det är mörkt. Ja, du förstår att det inte är så bra. Nej, det var ingen bra. Man tänker på mörkt men, flow. Man tänker att det kommer så här, med vinden i året. Och så är det bara precis lika rakt som det. Vi ska ha in en bild på det. Ja, jag ska visa. Vadå visa mig? Du ska upp. Jo, men det är okej, bra. Ska visa. Bra. Det är ändå skönt att Knogen skriver skön stämning idag. Ja, ge det 20 minuter. Ja, vänta, för nu är det dags. Nu är det dags för utvecklingen. Vad börjar vi med? Vi kommer börja med karriären. Kan jag få en penna? Och sen så kommer vi köra rebusar och sen så kommer vi köra tröjan. Och så jävla svag förra veckan. Ja, det var det. Riktigt dålig var det. Är det fem stycken eller? Ja. Jag tror det. Vi tar den första karriären. Vi drar igång direkt. Let's go! Svårt senast. Pato! Ja, det är min gubbe. Oj. Ja, en har man i alla fall. Är det så? Fan, om jag inte har båda. Fan, vad blank jag blev här då. Oh, jag skulle kunna gissa. Skynt. Jag är lite... Oh, tänk om jag blandar ihop det här nu. Då är jag ju... Ja, exakt. Det är det jag känner att jag också håller på att göra. Nej, jag vågar inte. Jag fegar ur. Jag går fart. Men har du också en hjälpmål, eller? Ja. Jag går fart. Eller är det... Är det time snart, eller? Fan, jag kan inte bestämma mig. Jag har skrivit samma på båda. Jag med. Du med. Mm. För har du skrivit? Fem! Ja, men alla har skrivit. Ja, okej, får jag bara säga vad jag chansar på. Ja. Jag har skrivit Chelsea. Ja. På lånet. Ja. Sen har jag skrivit Milan. Tillbaka till Milan. Ja, det är inte omöjligt. Jag skrev Chelsea båda för att jag fick... Jag tänker typ Fiorentina. Alltså, jag tänker ju Chelsea Gala. Men jag kanske är helt snett på det. Men jag har skrivit Chelsea. Villarreal. Såklart. Ändå skönt att någon skrev där. Alltså det är Sevilla, annars är jag helt ute och snurrar. Ja, det är rätt land. Men alla med en. Sabri, vad skrev du? Ja, Chelsea. Ändå skönt att få en när jag ändå vågar. Men alla på ett då? Det var skönt att jag inte gjorde som jag, för då hade jag kunnat... För jag var osäker på vilken. Det var ju i Milan när han blev tillsammans med Berlusconis dotter. Det var ju det då det brakade. Det här var en grym fotbollsspel. Det var då det brakade. Mm. Jo, men sen dess blev det här är alltså så här, Adam Armstrong är min nya lookalike. Men den här har jag faktiskt hört ganska många gånger också. Det är ju förmodligen enbart på grund av håret. Men hört det ganska många Finland, gånger. Finland, absolut. Ja. Men målet han gör på Camp Nou är ju Isak klassiskt fotbollsmål. Isak Kiese Thelin. Svårare än vad man tror det. Oj. Fan, oj. Isak Kiese Thelin hittar in. Han hittar in, ja. Det är en spretig karriär det här. Jaha. Där vinner de guld. Jaha. Måste ju ha något sånt. Och sen lån till, vänta nu. Fan vad svårt det här var till. Ja, det här var jättesvårt. Alltså gick han till... Okej, nu gäller det att gå in i sitt mindfulness. Okay. Nej, ingenting tomt. Nej, jag chansar. Ja, vad ni skriver. 3, 2. En fransk klubb, eller hur? Men jag har skrivit Toulouse. Ja, men. Jag har också skrivit Toulouse. Det är fransk. Sen jag har skrivit Malmö, det är fel. Sen har jag skrivit Anderlecht och sen Gent. Ja, jag har skrivit Schenk på båda. Nej, Bordeaux. Det är Bordeaux! Och det är Leverkusen. Fan, det här... Men vadå? Där är ju Leverkusen. Bordeaux-Anderlecht. Jag skrev ju Anderlecht på andra. Den där borde man kunna ta. Ja. Det där borde fan, vi ha lärt oss. Fel. Ja, du skrev den i fel ordning. Det där borde vi ha lärt oss. Ja, det är därför jag... Pilen, Sabbe! Jag tar ju den. Jag är på Toulouse. Det är klart att det är Bordeaux. Bordet. Bra gissningar, dock. Ja. Nej, det var... Nu när man... Oj, jävla vad undan det går här. Ciao, Cancelo. Det var... Så, här har jag ingen aning. Det var inte så svårt som jag trodde att det var. Det här borde man ju IKT. Ha. IKT.
Ja, den här ska man ju ha. Ska man det? Jag har inte koll på hans tid innan jul. Kan jag ju säga. Befika. Nej, jag skriver. Så bra var han, Juventus. För alltså han fick inte en tuff... Inte City bra. Han fick en tuff start i City. Men nu var han ju... otrolig verkligen. 5. Nej, jag bara chansar här. 3. Alltså så här... 2. Nej. Vad får jag säga då? För jag säger det jag skrev först eller det jag påbörjade skriva sen? Du, det du skrev, du hann ju inte ändra. Jag hann skriva ett V, ett A, ett L. Det är inget lag. Ja, det är inget lag. Nej, okej. Okay, då får jag säga mitt första då. Ja. Mm. Är det jävla kuka? Ja, vad fan. Ja, det hände ju samma grej. Mm. Ja. För mig här förra veckan. Vad har du? Jag är osäker här. Jag har ingen aning. Jag skrev Benfica och Juventus. Jag skrev Valencia-Juventus. Valencia-Juventus? Ja, jag ville skriva Valencia-Juventus, men jag skrev Real Madrid-Juventus. Nej. Jag skrev Benfica. Oj. Valencia... Inte. Fan, det här är inte till sån här lån och sen köp. Ah. Det här borde man också kunna lista ut. Det var ju därför jag skulle ändra till Valencia på min första. Pitchkom. Finns en tid. Åh, vad svagt att glömma. Jag är helt nollställd på inget. Vad har vi... Fio skrev jag. Vi är 2 poäng eller? Jag har bara 1 poäng. Har du satt den till Valencia? Nej. Nej. Vad är det på fjärde? Så jag var den enda som fick rätt. Fan vad fint. Ja, svagt. Oj. Antonio Rüdiger. Du är helt nollställd idag. Ja, den här var svår också. Jag dunder chansar. Vänta. Antonio Rüdiger. Ja. Jag har ingen aning. Ja. Eller jo, så här måste det vara. Vänta. Jag får ingen aning till. Så här måste det vara. Ja, men så måste det vara. Jävla självförtroende. Jag tror att det svängde fort. Ja. Helt blank. Så här måste det vara. Harry, vi måste ha tid eller? Har alla skrivit? Ja. Om alla skrivit kan vi köra. Kör vi. 5, 4. Fan, jag skrev Bayern bara. Jag skrev Stuttgart på första. Ah. Han måste väl gått från Stuttgart 2 till där Stuttgart 1. Där jag också har skrivit. Har han varit i Bayern? Ja, jag skrev i Bayern. Jag har skrivit Schalke. Ja, jag var också inne på Schalke. Jag ändrade ju från Roma. Schalke. Roma. Nej, han är ju Roma! Vad är det för morgon? Man är helt tom! Du bränner inte då Roma. Ja, men herregud! Han är ju Roma! Det är faktiskt sjukt. Men det är Stuttgart. Men fan, vi är bra i Roma! Ja! Men Svanen, vi är fina på Stuttgart. Alltså, det är så dåligt igen. Det är jättedåligt. Ja, man missar ju alla karriärer har varit så. Det var samma med Kiese Thelin där, att han var utlånad och så gick han. Alltså nummer 2. De har ju något tema. Ja, och så har jag fortfarande fattat. Tema. Nej, det här var faktiskt det här var den sämsta idag. Ja, det var faktiskt den enklaste idag skulle jag säga. Ja, alltså Stuttgart, Stuttgart. Roma var inte jättenära att ta. Nej, men den ska man ju ta. Du ska. Nej, ja. Vi ska ta den. Nej, jo, inte det, jo, men det ska man göra. Han var bra i Roma, 56 matcher. Jag skämtar inte. Det ska man göra. Nej, det är så uselt. Jaha, så den här jävla soppan. Då hittar vi Ricardo Rodriguez. Nej, men sluta. Who? Men vart fan var han innan? Jo, nu vet jag. Om Svan är så säker, då kanske vi har att göra med en Serie A-gubbe då. Fan, här, det, alltså jag är, det här var tufft idag. Jävla, man trodde att karriären var död och sen i Torino då han blivit nedflyttad som en av 3 mittbackar. Fått en jävla revival skulle jag säga. Otroligt fin vänsterfot. Vad säger du? Så blir du skrivit något eller? På första har jag en chansning. Andra känns ju som att det är... 5, 4, 3, 2, 1. Släpp pennan, Jack. Vad står det där på andra? Ge den fin. Jag har skrivit Wolfsburg på första och sen har jag skrivit Milan på andra. Okay. Väldigt mycket Serie A-fokus idag skulle jag vilja säga på de här. Väldigt mycket italienska gången. Klubbar. Nej, det var inte första gången. Det var inte en enda Premier League-gubbe. Väldigt mycket italienska klubbar. Nej, Patos Chelsea-tid då. Den glömmer du bort. Rüdiger. Premier League-gubbe. Ser du Patos som en Premier League-gubbe? Nej, men det var den engelska klubben vi letade efter. Mönchengladbach och Juve.
Ja, det är fel. Genoa helt. Han har varit i Lazio. Nej, det har han inte varit. Han har varit i Wolfsburg och Milan, säger jag ju. Ja. Smart. En pinne tar vi med oss. Jävla viktigt! Fem pinnar. Men ja, flytten från Schweiz till Tyskland är ju... Hade du talat om. Rimlig. Men jag var ju inne på Tyskland och Italien. Får jag poäng för det? Nej, men du får en handskakning. Yes. Varsågod. Yes. Kan man komma med förslag på tävling? Helst inte. Det brukar ofta vara ganska svagt. Jo, Flander, gör det. Skicka in till Karl med csnavelodob.se. Okej, en poäng kommer man härifrån med. Det är ju för fan det är det så? Det värsta jag gjort. Ja, det. Tre har du. Mm. Alltså... Blackout på IKT. Ja, men alltså att jag inte... Vad kan se... Vad har du varit som? Toulouse. Ett. Och du sa det, ett. Ja. Och du fem. Ja. Och då bommar jag ändå Cancelo, Inter och Rydiger i Roma. Och folk säger att jag är loss utanför Premier League. Vad fan är de här två överlag då? Överlag är fel. Idag, ja. Nej, jag är sämst. Vad hade vi nu då? Nu hade vi... Är det pinsamt att inte veta vart han har spelat? Chilla Lukas, för i helvete. Just det, mina du kan inte säga att du aldrig hört talas om Ricardo Rodriguez. Jo, på riktigt. Och jag, istället för att sitta och så här... Det är pinsamt. Det gillar jag. Att du... Nej, men och sen kan chatten sitta. Han kan ingenting om Premier League. Nej, men man kan inte... Alltså, jag köper ju att man bommar Wolfsburg. Ja. Men att man aldrig hört talas om spelare. Nej, jag har aldrig hört talas om honom. Det är schysst. Nu är det dags för rebusar. Ja. Åh, fy fan. Skönt att hjärnkontoret är påkopplat. Jag är inte mentalt redo för rebusar. Vi skulle säga att Sabri går i väntans tider också. Han är ändå lite ursäktad att hjärnan kanske inte... Ja, det är stressat att jag måste lägga mobilen upp och ner här eftersom du har sagt att jag måste göra det. Jo, men du har väl på någon jävla vibration eller någonting. Men samtidigt, alltså, att bomma en förlossning för tävlingen, alltså, det är ändå rimligt. Rimligt. Livet handlar om prioritet. Så är det ju. Kom han nu, ska han fan heta Rodriguez. Eller vad säger du egentligen? Allas PV tror att det heter Rombell. Nej, det är Rebus här. Ja. Rebus. Det är så här. Upp. Och Lukas tycker jag ska andas lite. Väldigt hård ton där. Jag är i... Jag vet inte om du har sett det, Lukas. Men jag är i kvartsfinal i Quisaleta. Och där kommer det ta stopp. Det kommer det verkligen göra. Vilken möte ni? Vi fick ju Marcelo. Nej, vi vann ju alltså gruppen. Ja. Och vart lottade mot storfavoriterna som lottade. Har en första plats och en andra plats. Ni ska inte säga någon lottating om Quisaleta. Ja, men sen alltså, hur gick vi vidare lite det jag menar. Ja, det var lite såg du när vi mötte gruppvinst i gruppvinst. Såg du när men vi jag säger bara Sia och såg du Real Madrids väg till finalen? Inget är omöjligt. De mötte ju fan liksom PSG City. Det är bara sluta. Ta upp rebusen nu. Ta upp rebusen. Vänta, jag hänger inte med. Vem är det här då? Fan, är det där då? Oh, där har man ju. Vad fan händer här? Vem är det där? Men vad är det där för jävla gubbi? Gubbi? Låt mig vara. Åh, vänta nu. Vad är det där för gubbe där? Va? Vad fan är GC? Eller är det rödgrön? Time. Vad är det för något? Fem. Räcker det med ett namn eller? Fyra. Ja, har du också bara... Det är såklart att man har förnamnet, ja, men jag fattar ingenting på efternamnet. Efternamnet? Ja. Vad är förnamnet? Alltså, det behövs ju inte. Ska vi gå ihop och dela på poängen? Ja, alltså, jag har skrivit Gianluca. Jag har också Gianluca. Men sen är det ju, det är en man. Och sen tar du bort, det där är Gini Wijnaldum. Då tar du bort G1 och sätter dit ett Cini, så det blir Mancini. Gianluca Mancini? Jag vet inte vem det är, men jag säger bara, jag säger bara Mancini. Heter Mancini, heter backen Mancini Gianluca? Vänta. Ingen aning.
Jag skrev bara Gianluca Zambrotta, för det var den där Gianluca jag kom på. Men det måste ju vara Gini, du tar bort G. Men vad är minus och plus? Nej, alltså, du byter ut G och tar in C. Aha! Gianluca Mancini. Ja! Det måste ju vara. Men det är ju skylten som är ut med G, in med C. Det är ingen plus och minus. Kom och såga min jävla fotbollskunskap utan örna nu då. Nu Lukas! Nu visste du inte vilken gubbe du hade plockat fram. Skitsamma, jag plockar fram honom. Nej, fy fan. Hörde du på lätten trilla ner? Ja, jag hörde det. Jag tyckte ju... som Carl Sumo, någon jävla Gianluca. Ja, Gianluca läste man ju. Ja, Gianluca hade man ju. Varför jag var också inne på... Gianluigi minus Luigi. Det blir Gian. Luigi Luca Modric är Luca. Gianluca. Älskar chatten. Fan, nu gillar jag chatten. Fina ni är alltså. Fan, jag kommer inte på Lucas, den där Mario-gubbens namn. Jag kom inte, jag visste inte att, att Mancini är... Vet du vem Gianluca Mancini är? Ja. Syk fan. Men hur tydligt är det inte nu att kontrollen inte börjar flirta med salen? Han har liksom tjatat och tjatat på det för lite serial. Då skickar han allt serial på en och samma gång. All heder. Gianluca. All heder. Aha, men då måste jag säga, bra Rebus. Vi tar nästa då. Nummer två. Jag vet ju inte ens vem det är. Det här har man ju. Ja! Yes! Fan vad fint. Den där sista är ju underbar. Oj. Det fan vad skönt att få poäng på tavlan. Alltså, nedre raden är väldigt rolig. Ja, den är rolig. Vad fan är det där heter? Pittiga jävla koreanska skit. 5, 4, 3, 2, 1. Får jag gissa först? Är det Kylian Mbappé? Ja! Kylian. Men att du säger, vem fan, det är Ian Rush. En av din klubbs största legendarer. Fick jag det ur balans? Nej! Jo, du klarar det ju inte. Måste ju psyka, jag måste börja psyka lite. Och det där är alltså en bibibapp. Fast ja. Minus bi och minus bi, så det är bara... Det är bara mbapp. Kul! Mer mat, då är jag med i... Fan. Tillbaka till... Vart för mycket hybris där. Det där tycker jag... Jag tror att det är Filip som har gjort rebusarna. Och jag tycker att han har gjort dem väldigt bra. Men ja, det var bra. Ropa inte hej ännu. Det kan fortfarande ha varit. Nej, men jag tycker de första två var bra. Även om jag kunde den första. Ja, nummer tre då. Ola var jag typ... Ja. Oj... Nej, men vet du vad som står still i mitt huvud nu? Ja, den här har Den här har väl alla? Ja. Sabri. Ja. Vi kan ta tid här, va? Alla har den här. Grillan. Mm. Jag gillar Grill-ish. Den är faktiskt också bra. Hade kunnat vara Florian Grillic, österrikaren. Tror jag att han är. Ja, fast han heter inte Jack då. Nej, jag vet. Men alltså, jag menar det. Om man hade gjort som Jalkemo gjorde på första och bara tar efternamnet. Ja, och så vill man trycka snabbt till exempel. Nej, jag tog faktiskt förnamnet först, men jag bara... Sen, jag visste inte vad han hette i förnamnet. Om Jalkemo hade sagt, det här är Grillic. Ja. Hade ju fått fel. Ja, det jag menar. Vet du hur vi skulle kunna höja lite nivån på den här? Det är att först på knappen, om man gissar rätt, den får 2 poäng. Och de andra får ju fortsätta gissa tills tiden är slut. Ja, lite kul. Då blir det lite stressad att man måste klara det på knappen. Det är ett intressant förslag. Jag är svag för snabbast på knappen. Fast det är inte vi värderar. Det är inte bra för mitt rykte i chatten att ha snabbast på knappen. För jag går det var det, vet, eller hur? Ja, för snabbast på knappen kan ju förstöra att det, liksom, det går för fort och så är det över. Ah, nej. Men trycker man bara så har man låst in att man har chansen på 2 poäng. Men då måste man skriva direkt efter man har tryckt. Ja. Du kan inte trycka. Du kan inte trycka och låsa. Nej. Och så här, nu är du med? Nej. Trycka och... Nu du skriver... Ja, kör. Ja, man måste ha skrivit det först. Det vi kommer på reglerna. Alltså, det där är ju Jack Vegas minus När man har tryckt, då är det släppa... Alltså, du släpper pennan och trycker. Och så får du inte röra. Exakt. Är det fjärde? Du får inte trycka och sen skriva. Nej. Då köper du det i någon sekund. Ja, okej. Okay, så du skriver. Du skriver och trycker. Och så släpper. Och så ska vi testar nu! Någon annan... Vi gör det. Vi testar nu. Någon annan ska kunna se vad det står. Det räcker inte med att bara göra så här. Nej. Som jag gör. Jag skojar. Men Jackemo, kolla Jackemo, han har några sådana. Herrenfen. Det är så dåligt. Man ska kunna se vad det står. Visa för kameran din handstil. Ja.
Den är otrolig, alltså. Det står alltså Heerenveen där på femman. Det där är värsta alltså. Nej, men alltså där hade jag en sekund på mig. Det är det jag menar. Ja. Så här, man kan det andra är inte heller bra. Man kan inte komma på Rehusen och göra sådär. De där nere. Vad stod det? Det stod bara grällan. Grällan. Mm. Ja. Ja, men jag sa ju Grealish. Alltså, så länge du formulerar det muntligt så det är rätt. Men då kör vi nu då. Sabris förslag. Ja. Man skriver det. Så man ser vad det trycker. Ja. Men då, efternamn räcker. Efternamn räcker, ja, men det är någon annan som ska kunna liksom se att det står där det står. Alltså, jag måste bara plocka bort det. Nu är det rörigt. Ja, men det är inte så där hårt. Har du den så har den. Kom igen nu. Okej, det här blir kul. Okej, upp med den. Ja, nu är man ju stressad på riktigt. Vad fan är det där? Kuken! Jag har skrivit. Fan, jag har den inte ens. Nej, inte jag heller. Fan, han kan ju fortfarande... Ja, du har redan skrivit. Va? Fan, vad svår den var. Fan, vad nära du var. Ja, jag vet. Så det är fort jag försökt skriva. Jag fattar ingenting. Jag har inte sån här. Nej, inte heller. Det är någon som går som firar. Fem. Fyra. Knapp har man in två pinnar här. Helt otroligt. Och vi tar inte sen. Det här är alltså Robin Baggy. Robin Van Persie. Men hallå, får jag fråga en sak? Sabri har skrivit Robin P. Ja, men Robin Van Persie måste... Robin P kan vi inte godkänna. Men jag har ju gubbe. Vi sa ju precis grillar. Du ska skriva och låsa in det. Jag skrev Robin P. Vadå, hade du fått rätt för grälla? Jag har ju också skrivit Robin. Robin... Jag har ju Robin Van Persie. Men du får inte rätt för det. Jag skrev ju Van Persie. Du trycker ju precis innan mig och du skriver Robin P. Vem fan är det? Annars hade du, rent generellt, hade du kunnat skriva Robin och sen sitta och fundera i 30 sekunder på... Alltså Percy, så hade du skrivit RVP, det hade varit en annan sak, men Robin P. Alltså, det hade fortfarande inte varit rätt, vi sa det. Efternamn ska skriva och så ska skriva. Men du kommer få poäng såklart, men du får inte extra poäng. Exakt. Nej, du får en poäng. Okay. Men vänta, jag måste fortfarande... Men du har ju en purse. Jag det är ett fan. Det är ett fan. Och en purse. Jag fattar inte heller. Ja, person är jag med på. Ja. Men jag fattar inte fan. Jag fattar inte heller. Han vann något, tänker jag. Nej, jag vet inte. Alltså kan det också vara. Jag tänkte du löste den i alla fall. Men jag är Robin Percy. Det är, alltså så här, då fick jag ihop vann. Så är det. Jag köper att jag inte får två pinnar. Jag tänker inte på det. Snodde han en poäng för mig. Riktigt smutsigt. du fick ju fortfarande en. Jag hade kunnat ta två. Robin pekar aldrig godkännas. Nej, det kan aldrig godkännas. När jag skriver och ska kolla att han har rätt. Robin P. Ja, men alltså. Jag var bara glad att jag tog den först. Jag hade den direkt. Percy. Jag hade en sån låsning på att det var en bag. Percy Nilegård. Carl Baggy. Vesky. Exakt, Vesky. Handvesky. Exakt. Robin Handvesky. Sista då. Sista. Vi kör samma sak igen då. Ja. Jag känner... Syka inte. Nej, jag gjorde fel. Men du var... Får man slå två gånger? Ursäkta. Nej. Han har låst den. Det har jag gjort. Jag vet inte ens vad den där gubben är. Ja, jag har en. Vad heter han då? Vilken stress. Fan, jag kände så att jag kommer ta den, men jag var inte nära. Skål, det krigar där borta. Skål. Skönt att... Jag trodde faktiskt att alla skulle ta den här. Det är också Sabrisport där uppe till vänster ju. Nej, jag har inte den här heller. Fan vad svag jag var idag på rebusen. Tre. Två. Ett. Han heter ju Ned Flanders, eller hur? Precis, om du tänker... Det är ju Pavel där. För du tar ju bort D-et och så tar du in V-et istället för paddel. Är du med? Så är Pavel. Men E-et då? Va? Pavel. Fortfarande Pavel. Pavel, okej. Okay. Ja, du tar ju bara bort det. Du byter ut det mot V. Pavel och sen Neville. Avslutas det med ett Pavel V. Och här ser du då. Det här måste godkännas, även om du har snabbt skrivit. Jag ser att det står Pavel Neville. Så två poäng till dig. Yes. Ställning? Yes. Sju. Sju. Fyra. Egentligen fem. Har du också sju? Ja.
Nu snackar vi totalt. Fyra på rebusen. Starkt. Ja, total. Vad har du? Fem. Fem. Sabri? Skulle jag ha fem, jag skrev bara Robin P. Så ser man att du skriver efter låsning. Ja, men jag tyckte ju, och sen kom jag på just det, jag gör fel. Jag skrev och så tryckte jag igen. Ja. Jag har psykat av din första tryckning. Nej, det förstår jag. Hade någon annan tryckt efter din första tryckning, ja, då hade det där varit låst hos någon annan. Chatten hade varit överens om det var jag som hade gjort så det. Jag kan, så man, kan, så man kan göra så här. Nej, vänta, jag... Exakt. Jag du måste ju ha förståelse för det första gången vi kör. Okay. Jag glömmer jag det. Exakt, jag glömde jag ska, du borde inte få två. Vet du vad? Man får bara stå du glömde igen. Inte. Vi, där var vi glasklara Axel, innan. Axel, jag är en bra barnrum på tävlingar. Du får den. Ja, jag håller också med. Men nu är det ligger den bra, Jalke? Ja. Nu är det tröjorna. Just det. Alla spelar fina fuskredigeringen där efter knapptrycket. Det är många som är på mig, men så tryckte jag igen. Ja, men det... Okej, men nu är det alltså spelare det och åtal. Ja, men det var ju nära. Precis. Två poäng går att få per... Vad gjorde vi nu igen? Det kommer upp en tröja. Just det. Du ska sätta vem spelaren är som bar tröjan och vilket år han bar den. Ja. Du kan få en poäng per rätt svar. Säsong räcker. För att vara övertydlig här, nu skriver du skriver din andra tryckning. Efter min andra tryckning så fyllde jag i bokstäverna så det skulle vara tydligare. Nu får den. Bra. Jag vill bara säga det till chatten så att alla är med. Nästa gång så ska jag vara bättre. Andra sidan nästa gång så är pennan, den får inte röras. Nej. Efter man har tryckt. Nej. Det var ju en regel, innan. När man trycker pennan ner och man får inte röra pennan igen. Du trycker och rör pennan igen. Det vill säga du har fyra poäng. Robin P är sur här. Reglerna var tydliga. Vi får ändå, alltså så här, vi får ändå välkomna Robin P in i legendarer som Bob Ranger och vad heter han den andra? Novi Kadaver. Nu går vi vidare. Men det går så bra, okej. Så där nu är det, vi kommer se tröja och så ska man börja säga... Börja fan smyga över till Sabris sida här att han faktiskt fyllde i det han skrev efter tryckning. Du sa till mig så här, man måste skriva ett tydligt namn. Okej, där du löser. Sen var regeln, tryck, släpp pennan. Men jag var orolig att jag skulle få kritik för att det var för otydligt. Spelar ingen roll. Då nej, kunde jag också ändra. Om ni tycker att jag ska få 4 poäng så kanske... Det beror på hur det här avslutas. Om jag inte vinner då är 5 poäng. Kommer okay. Att beropa en minuspoäng vid eventuell seger för Axel. Ja. Okay. Ja. Namn och årtal. Namn och säsong. Ja. Snabbast på knappen. Händerna på bordet. Harry domare. Oh. David Beckham... år är svårt alltså. 12-13. Fel. Beckham är rätt. En poäng där. 12-13 sa han. Och det är fel. Då säger jag att det är 13-14. Rätt. Dock så sa ju Alkemo Beckham, så det borde vara fel. Han heter inte Beckham. Jo, men vänta, han har bott i England. Alltså i Manchester dialekt. Beckham. Beckham. Det är inte Beckham. Beckham. Det är inte Beckham. Han ser för jävligt sliten ut. Alltså, fan hänt där. Sliten. Får man se att det bara var någon som hade... Nej, han har ju fan inget hår kvar. Åk till Turkiet och lös problemet. Exakt, mot er inför också. Men, Jag skötte, låt mig vara. Dock, alltså för nu tryckte ni jävligt fort. Ja. Men jag vill ha snabbare svar efter man har tryckt. För annars blir det bara att man spammar och sen så... För det var så här, tryckning och sen alltså, så här. Det här är... De har namnet, man har inte året. Man måste gissa året snabbare, jag håller med. Ja, exakt. Okej. Okej. Åker vi, nästa. Ge jävla Lukas en ban på 10 minuter snart. Trött på honom. Ja, Lukas är grinig. Jag ska här röntga. Vi kör nästa, Kalle. Assam Ogyan, 2010. Rätt. Pam! Det går fort också. Två pinnar till Axel. Ja, men Axel, du gjorde det båda snabbt och bra. Tack. Fan vad snabba ni är. Jag hinner inte ens se färgerna. Okej, nästa. William Gallas 0708. Nej, det där tog fel. Var första det? Ja. Ja. Nu vaknar vi, Axel. 9-10. Du sa 0708, du sa 0910. Jag säger då 0607. Fel. 0506. Nej, det är 0809. Ja, precis, måste vara däremellan då. Ja. Ingen tog den. Fan att jag missade med en. Ja, okej. Där var jag ute på cykeln, uppmaning. Jag gillar att du ska håna mig också. Men jag tänkte, hade han det bara den säsongen eller överlag? Eller? Han hade den som mittback Jarsson. Så jävla backar i sig. Fan, det är helt missat. För jag tänker, sen var det ändå Jack. Ja, men det är Wilshire. tre år sedan. Tre, fyra, fem år sedan. Det är väl 11, va? Va? Ja, det är Özil.
11. Jag vet inte vad han är. Först 11 eller 10. Han bytte till 10. Han hade 10. Ja, nej. Tar tillbaka allt. Okej, okay, vi kör nästa. Det där måste vara Dragowski. Och jag säger att det där är säsongen 21-22. Fel på båda. Dragowski är rätt. Ja. Vilket år sa du? Jag sa 21-22. 2021. Mm. Oh, fan att jag inte nyper den. Det här är så gratis pinne, för att ingen av dem här hade satt gubbe. Ja, där kastan kan jag ingen aning om vem det är. Han har ju varit etta i FIO i 4 år, liksom, så det var ju bara ta någon av de 4 senaste åren. Jag tänkte chans på i år, faktiskt. Nej, nu är han ju inte i FIO längre. Svårt att sätta den tröjan. Nu är han vilket årtal där. Spezia, va? Mm-hmm. Men hur många har vi kvar? En eller? Men det ska bara vänta, okej. En kvar. Vad är ställningen? 9 här. Hur fan har du 9? Har du tagit 2? Ja. Han tog något år. Hur många jag har tagit? Jag tog Beckham. Jo, just det. Jag har bara fått 3 ettor. Just ja. Så du står på? 10. 10 poäng. 9 poäng. 4. Jag har 7. Nej, men här, jag hinner inte stryka. Okej, sista eller? Mm. En timing också på klockan. Kom igen Axel. Sabri, kom igen nu. Kör vi. Jag ska ta den. Oj. Jävla till jag! Miroslav Klose. Han pekar på mig. Va? Han lackar och vet om att han är tvåa. Nej, jag lackar på att vara Serie A. Jag trycker man för att. Och nu blir det stökigt här. Nu. Jag är ju etta på det. Oj, vilken varcheck. Inte ju etta. Kan ni lösa en till tröja? För det här blir ju smutsigt att vinna på det här sättet. Nej, alltså domaren har ju pekat på mig. Jag är inte säker på vem som var först. Domaren har ju pekat på det. Det där är ju den ruskiga när man vet att man var sist på bollen men får en hörna. Och bara, alltså domaren säger hörna. Låt mig bara se utfallet. Du säger Miroslav Klose, vi skulle kunna ta en ny tröja sen, men du säger Klose, du säger säsongen. Ja, jag säger Klose 12-13. Rätt på första, fel på andra, och så säger säsong du då? 13-14. Fel. Okay, så då hade det stått 10-10. Ja, då hade det stått 10-10. Du hade Klose eller? Nej. Du hade sagt fel också. Nej, men det spelar ingen roll. Att han säger när det är min tur, det är ju faktiskt hans problem. Om du, jag säger när jag är etta, då tänkte jag inte svara Klose. Du tänkte svara Immobile. Ja. Men det spelar ingen roll. Att han ger mig då, rätt svar. Ja, jag skulle kunna ge, för då, du skulle haft fel och då skulle du gått över till svaren som skulle haft rätt. Så det hade ju inte förändrat någonting egentligen. Vem som hade fått svara fel. Jo, men nu rent krass så sa jag han gav mig. Jo, men det var ju för att det blev ett problem. För att alla var säkra på att svara fullt. Ta ut en utslag. Så. Exakt. Det blev 10-10 för svaren som slåse. Absolut. Och så kör vi en utslagsvariant här. Kör en fråga eller... Sen om det hade varit på liv och död, då hade jag stått på mig att han gav mig rätt svar. Om du hade varit med i... Hade vi tagit en VAR-granskning på den, vilket vi har möjlighet att göra... Men det är som du sa, man ska inte bara skrika ut namnet för att man har tryckt. Precis, det var det jag kokade på dig förra gången. Eller om de 2 veckor sedan. Vad har vi känt? Men jag tycker att jag vinner på VO, för Svanen missade synken precis. Riktigt svagt. Ja, men synken... Eller vad någon synken är ju... Vi är i tilläggstid här. Det är svagt. Det är ju klassiska vask-synken. Nu greppar han efter halvmeter. Vi är på Fergie time. Nu börjar det bli... Alltså, jag vill inte ens se vad chatten... Så mycket sågare kommer bli nu. Fast jag är en väldigt ärlig medspelare nu. Tröja, men vi kan ju ta en utslagsfråga bara. Något quiz-aktigt. 11-12 alltså. Alltså, jag hade inte det mönstret förrän... Ska vi ta någon? Korea 1920 ska vi... Eller var någon som inte är nedlagd eller? Nej, men den är aktiv när det finns tid för den. Det är kul att Bellmin garvar sönder och skriver haha, fy fan, Klose, det är Korea. Och så är det Klose. Hoppsan nejsan. För Bellmin har ju ofta ganska rejält självförtroende. Ja, det får man säga. Men ska vi bara dra en härifrån då? Jag bara drog upp en liga, vem som leder skytteligan. Nej, nu höjer vi oss. Nej, men så blir det skytteligan i Bundesliga. Men jag tänker att de håller på att förbereda. Det tar ju sån jävla tid. Nej, men tyvärr, jag tror inte vi kommer få. Men det är också som du säger med... Och Lucas, haha, nu vet jag inte vad han garvade åt i och för sig. Men Bellmin med dem, när man skriver ha med typ 20 000 och fy fan. Är Lucas igång nu igen? Och sen nu, är det Klose? Hur i helvete? Bellmins självtråd. Vet du som leder skytteligan i Tyskland? Isper. Läs vad Isper skriver. Isper är en vis man. Jag tycker om Isper. Jo, Isper har ju rätt i det såklart. Det har ju ingen sagt emot. Men vi har bara, samtidigt... Jag menar att utfallet, om inte, du hade fått svara... Vi har inte löst vem som tryck först. Nej. Nej, och med tanke på Jälks reaktion så var det väl... Nej, alltså reaktionen var att det var en gammal Serie A-tröja.
Det var alltså riktigt. Vet du vad det här var? Men du får det här. Vi skiljer ju aldrig eller jag bollen rullar ut över linjen. Försvararen backar som att det är motståndarens inkast men får inkastet. Ja. Förstår du? Det är ju det han visar tydligt. Jag var ju sist på bollen här. Ja. Men domaren, han har inte sett det. Exakt. Det är precis det som hela alla på planen är med på att det är inkast för liksom Råda. Och så står domaren och visar. Och han som vet att han var sist på det, han spelar ju bara så här. Alltså, vi lyssnar väl på domaren? Alltså, det är väl han som bestämmer. Nu är någon till jävla att du lägger. Nu är han på min sida. Min gubbe Lukas. Ja, men folk anklagar mig för att jag är barnslig när jag tävlar, så jag försöker vara mogen här. Ja, herregud. Det är kul med lite känslor också. Jag älskar Lusse som inte är i mitt tid. Kalle, går det? Ta bara upp vilken fråga som helst. Ja, exakt. Alltså Lukas, nu alltså, Lukas min gubbe, lite, älskar honom. Lite lång tid här faktiskt. Det räcker med bara en fråga. Jag spelar inte. Sabri var lite snabb med en bra grej. Dessutom tog han Bundesliga. Max Nagen, jag spelar inte. Ja, men såhär, vem blir skytteligan i Bundesliga? Får de skriva det? Jag tror inte de hade satt det. Men det här är mitt segment. Jag vill ju ändå ha någon. Det här är jag, han kommenterar ju för fan. Jag har inte... För han kommenterar till Bundesliga. Ja, nu får vi en tumme upp. Vad är det vi kommer... Är det en ny tröja då, eller? Vad är det vi kommer få ta del av? Ny tröja, ny säsong. Ny tröja, det är kul om båda blankar kommer ta lika lång tid. Framförallt är det kul om båda tar varsin poäng här. Om det blir kryss här igen, då får Sabri ta fram en fråga. Ja, då tar Sabri fram en fråga som är liksom utslag. Då kör vi. Och vet du vad du gör då? Då tar du någon där det är så här, vem är närmast så att någon vinner, är du med? Okay. Hur många mål gjorde Drogba för Chelsea? Alltså någon sån grej. Simon, jag vet, men när jag tävlar, det finns inget stopp på mig, förlåt. Upp med en tröja då, så kör vi. Vem vinner? Spännande. Först, där är svanen först. Jag säger att det där... Vem är svanen först? Jag säger att det där är Diego Forlan. Exakt samma grej. Och jag säger att det är 0-9-10. Fel på båda. Fel på båda. Oj, varsågod, hur har du den? De har så många nior. Jag vill... Vänta. Tänk biceps, triceps. Hallå! Alltså min första... Wow. Alltså min första reaktion är ju Diego Costa. Jag går 11-12. Och får vi fortsätta gissa på samma då? Jag tycker det. Jag fortsätter gissa. Då säger jag att det här är Fernando fucking Torres. Och året har jag ingen jävla aning. Nej, jag förlorar inte på att han börjar snacka biceps. Du båda har ju fått en ledtråd. Nej, men jag tänkte nu, alltså jag åkte dit på att han fått. Det här tar jag inte nu. Gör det nu. Lugn. Gissa det du sa lugn. Ja, jag säger Fernando Torres och jag säger 0809. Fel och fel. Nej! Du ser, nu vinner jag ju inte på den. Nu är det din tur. Nu är det där. Jag gillar att jag ska försöka vara lugn. Exakt. Det gick jag upp i varm på riktigt. De tar sig en klubb som är kända för att ta fram nior. Vem fan sa jag ens? Jag du sa Diego Costa. Vad fan har de mer haft då? Jag tog ju Forlan för att det är min favoritgubbe också. Nej, nu får du svara. Nu får du svara. Falcao. Nej! Och vet du vad det sjuka var? Det var inte ens min nästa gissning, för jag hade dragit Kun Agüero. Ja, jag tänkte också. Snart kommer det så jävla många nio. Nej, grattis. Vad har vi för säsong då? Vill ni... En kul match. Ja, en kul match. 12-13. Jag ska säga säsongen så skickar du upp. Det här var Harrys försök att säga 12-13. 7. Det var jättemärkligt. Klart jag vinner på United gubbe också. Lolololololo. Rademel Falcao. Det var nästan det roligaste idag tycker jag. Det här ska förklara. Det var säsong 12-13. Med 7. fy fan. Lukas, säg grattis. Ja, men framförallt så var det ju... Todd Åkesson löste det direkt. Spännande tävling. Todd är ju grym. Spännande tävling. Det är sjukt att de tar fram nian i Atleti. Kanske den klubben de senaste 15 åren som hade... Hade Diego Costa nian? Jag vet inte, men bara att liksom Kun Agüero var min nästa. Ja, men precis. Ja. Han kanske hade 16, absolut. Skrev, men... Jag tyckte inte att Agüero kändes så kompatibel med nian. Alltså, jag kände, alltså, när jag såg armarna kände jag Sydamerika. Där har vi sin på Diego Costa. Alltså, de var väldigt, alltså, den färgen på armarna. Jo, men de har ju haft väldigt många otatuerade nior. Alltså, då menar jag inte tröja nummer 9, utan jag menar
Alltså, Kun Agüero kanske hade 16. Men ja, han är ju nya. Alltså, som Jesper skrev, så det går iväg. Men han klarade inte av att hålla ihop den. Tack Lukas. Och jag vill rikta mycket beröm till kontrollrummet för en bra utslagströja. Ja, ja, ja. Det här var det dramatiskt. Det var kul. Alltså, det där är spetsigt att dra den så. Ja, men 0-0 vaknar vi. Jag pratar om, det är klart att man inte kan alla tröjnummer. Jag menar att de har haft väldigt många nior. Alltså, exakt. Spelaren, ja. Anfallaren som gör målen. Atletico har känt för att ta fram många bra strikers som spelar i position nummer 9. Exakt. Inte i tröja nummer 9. Precis så. Svanen svagare då. Får vi en, brukar ju vinna. Får vi en 11-09-synk eller? Nej, det får vi inte. Någon jävla heder har vi. Vilken hybris man får ta mannen tävling. Hur ska börja med 11-09-synkar? Sjukaste jag hör. Vinner tävlingen då ska han tvinga in svanen i 11-09. Du ska skämmas. Det är din värdighet. Nu ska vi faktiskt sansas lite här. Jag tar fram datorn igen och försöker hitta in några körschema. Ja, bra. Låser vi pausen eller? Vad sa du? Låser vi pausen? Vi kan nog behöva ett kort break. Det var det jag kände. Faktiskt. Vi gör så, Kalle, att vi tar en kort paus och gör ut och weekend alldeles strax tillbaka. Strax, 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? För match. Jag tror det blir kryss alltså. Målsnålt. Hur går dina tankar inför lördagens största matcher? Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Ja, är ni redo? Jag föddes redo. Samla och streama sporten hos Telia så får du bättre pris. Utok Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. När vi drog igång här så var det en diskussion mellan Harry och Sabri vem som egentligen haft bäst rekar under säsongen. Du slog dig själv för bröstet lite grann förra veckan, var det, eller var det 2 veckor sedan? När du snackade om att du var bästa rekaren i studion. Ja, 22 gånger har gått. Jag har fan aldrig slått mig på bröstet. Det var ju dags att göra det en gång för någonting. Och Sabri hade ju direkt lagt några timmar på det här i efterhand nu och kommit med väldigt bra argument eftersom att han suttit hela gårdagen och researchat om det här är sant eller inte. Så jag har ju lite dåliga motargument. Mer än att det är sant. Alltså, så det är som det är. Förutom att det är sant så har du inga argument. Exakt. Just det. Men Axel, det är han som Harry som inte har varit med förut, kan vi förklara att man är aldrig bättre än sin senaste rek, eller hur? Nej, så är det ju. Ja. Och där har han ju Sotte, 0 pinnar. Alm, 0 pinnar. Berisha, 0 pinnar. Och kapten Marcus Berg, 3 pinnar. Så du kan inte säga 0 pinnar. Dina 4 rekar fick totalt 4 poäng. Jag har ju varit inne på det, när man spelar bra rekar man ju dåligt. Det skämt jag också, men det är väldigt sant. Jag går ju som tåget nu. Ska vi gå igenom mina rekar från förra veckan? Ska vi lämna det? Ska vi bara skaka hand? Det här vill jag inte ens höra på, tror jag. Nej, inte heller. Vi går vidare. Vi kan bara inse en sak. Harry är full av skit när han säger att han är rekar. De som är nyfikna får gå tillbaka en vecka och kolla. Så gör vi. Vi har besök av en liten vovve. Studion, lilla Ben, fick vara här idag. Det var ju bättre förra säsongen, då kunde man psyka ut svanen, för han är ju rädd för hundar. Nu blir det mer bara lite gullig stämning. Men svanen psykar väl ut sig själv. Nu kommer vi komma in på tabellen. Han är utcheckad. Ben har ju snart mer framträdande än detta programmet än Jalkemo, va? Ja, faktiskt. Ben skulle kunna ta Jalkemo stor, han skulle göra bättre också. Bättre rekommendationer, skulle bara inte säga någonting, men om du gör det bättre. Ska fan göra det, ska lägga upp 3 godisar, 3 kaptener, så ska Ben få gå. Den godisen han käkar, den ska kaptenen. Kan vara bra den här gången, för det är lite svårt. Det är lite svårt faktiskt. Jag tycker vi kollar på Jalkemos lag. Jag vet inte om Kalle har tagit ut det, men jo då, här har vi det. FC Jalk. FC utcheckade. Sen är det klart att det är inte ett jättedåligt lag på pappret, men han har inte haft en bra omgång på hur länge som helst. Nej, det är det. Nej, alltså, jag vet inte vad han har gjort för byten här heller, men alltså så här, kaptensbinden på Berg, där hade de flesta den, och det är klart att hemma mot Helsingborg ska man ju få någon mer än liksom de där 3 ynka poängen. Men annars liksom så här, Zeidan är fin, Sigurdsson. Ja, men det är väl ett sorgligt gäng.
i alla fall poängen eller poängskörden den här veckan. Så nästa vecka sitter de kanske lite bättre på det då, den där anfallstrion. Tre Göteborg mot Djurgården. Nej, den är inte lika kul såklart. Hammar avstängd mot Bayern. Men då får man skicka in lite från bänken här. Han har ju ändå spelande spelare på kvisten. Så är det. Han har något väldigt, alltså ett alibilag känns det som. Det sticker inte ut alltså nej, någonstans. Och du kanske, det kanske kommer skälpa honom. Vi får se. Men ja, han känns utcheckad. Jag är ju... Och det roliga här är ju att sällskapet börjar kika uppåt och se att vad ligger i Alkemo, vad sa du, han ligger 27 kommer fram till, tror jag, poäng. 27 poäng före dig. Och det har varit 127, det har varit 127. Det är alltså, så sjukt. Ja, så vi har verkligen knappat in. Du har gjort det bra lite i smyg idag. Ja, men jag har gjort det. Så att det är som att det är så här, ni alla har gjort det ändå bra i år. Ja. Så att jag har ju sett så orimligt dålig ut. Även fast jag ändå har gjort en acceptabel säsong. Och nu börjar den väl repa sig, nu plockar man lite placeringar. Förra veckan många, denna vecka några få. Det jag gör bra är väl en av de få som ändå får lite träff på kapten. Den har ju på Antonsson, väldigt många den på Berg. Mm. Sen ska jag väl säga, hade jag haft Berg så hade den legat där, så det kanske beror på det. Sedan Sigurdsson, AIK-satsningen har varit ganska bra hittills. Det är så fint att Mendes byts ut innan... Ja, målen den är så otroligt. Jag mässade igen och jag sa ju att det ser jobbigt ut. Varberg kommer jag pinna sig. Plocka ut honom. Plocka Mendes. Men AIK sitter man ju bra på nu också. Så även fast man inte fick jättemycket den någon gång, så hoppas jag att man får det här mot Degen. Men det är ändå kul att du ändå så här, att du, han kallade Jalks lag för lite alibi. Ni har exakt samma fyra mittfältare. Ni har exakt samma, han och Marcus Berg, du har Bowie. Ja, det är min roll. drag. och så, Nabbe gör hela laget ej alibi. Och så var han som ändå många har. han har en Göteborgsback istället för sen har ni två. De har exakt samma gäng. Han bara, riktigt alibi gäng. Jag skjuter läsarskott här. Det är så sjukt. De har exakt fyra mitt samma. Det är en helt annan bänk bara. Så att ni kan ju skapa olika lag, men ni väljer att ha exakt. Ja, men de har ju båda en AIK-are på första kvist. Ja, sen Hörde du Harrys försök till hån på ditt lag i fantasy? Jävla alibi-lag, sa han, så kollar vi, du skiljer en spelare. Du hade exakt samma lag. Alltså, det är ett pissigt lag, ska sägas. Harry är en förvirrad människa. Ja. Men nu är det dags. Som vi själva där har skrivit i YouTube-chatten, DobbTV, dags för Big Nine-utmaningen. För att det är ju så att vi är sponsrade av ATG då, och spelet Big Nine. Och vi har sex lag som tävlar mot varandra. Det är alltså jag tar fram en kupong, Sabri tar fram en, Jalkemo tar fram en, och så har vi DobbTV, YouTube och Twitch som plockar fram varsin kupong. Och... så här har det sett ut. Första veckan, vecka 35, så var inte DobbTV, YouTube och Twitch mer då. Då var det bara vi tre. Sabri med ljusa 4 rätt då. Och sen vecka 36, fortsatt 7 rätt på mig. Sabri 6 rätt. Jalkemo startat fint, 7 rätt förra veckan. På tal om att jag inte kan något utanför Premier League. Nej, jag ska sluta. DobbTV, YouTube, stabila. Twitch. Aj. Men de känns inte Twitch lite som Sabri. Så här högt eller lågt. Mm. Lite om vi tar en FPL-term, ni vet Henrik Lundström som kallar sig själv för Loose Cannon. Twitch känns lite Henrik Lundströmskt. Mm. Ja, verkligen. Nej, men de går före, så att säga. Jag måste ju säga, fan vad kul det här. Den här spelformen med överrunder. Det är så jävla frustrerande också, för jag har alltså satt 18 av 18 resultat. Du har satt 18 av 18 resultat? Ja, så jag har ju bara spruckit på överrunder. Men det ger ju verkligen en annan edge i spelet kontra andra spel. Man märker ju att det är verkligen klurigt med överrunder. De vill man ju gärna gardera upp. Ja. Men just den delen är väldigt svår. Men Big Nine funkar ju så här då, att det är 9 matcher från toppligorna. Det är ju också... Det ska sägas att det är kul att det är från liksom Serie A och La Liga, och senast hittade du en match från danska ligan också. Man sätter 1X2 plus över slash under 2,5 mål. Om man har ett wildcard att välja på valfri match, det ger automatiskt ett rätt. Då. Det är som en helgardering. Och om ni besöker dobb.se
Patreon.com/big9 så har ni våra kuponger där. Så kan ni kliva in och rygga oss. Eller så har ni QR-koden där ni kan, som ni kan scanna för att hitta direkt in dit. Vi har ju ett gäng olika kuponger som man kan rygga. Och som sagt, om ni tror på, ni som tittar på YouTube kanske vill kliva in och rygga YouTube-kupongen. Så då gör ni det. Eller så tror ni på mig. Jag har ju börjat väldigt stabilt. 7-1 båda gångerna. Så för mig finns det ju bara... Ja, det finns väl neråt såklart också. För dig finns det bara uppåt. Nej, men alltså jag börjar ju 4-6. Det betyder att jag landar på någonstans runt 8 nu då. Eller så blir det 2. Om vi ska tolka det. Så logiken där. 7-7-7-7. Jalke börjar ju 8, sen 7. Då blir det ju 6-5. Vi ser ju en tydlig trend där liksom. Så. Mm. Ja, men så ser det ut i alla fall. Och ska vi ta och titta på kupongen? Mm. Låt oss. Här har vi kupongen. Och då har vi Tottenham mot Leicester, Newcastle Bournemouth, Mönchengladbach mot Leipzig. Och så har vi Spezia mot Sampdoria, Torino Sassuolo, Barcelona Elche, Valencia Celta Vigo, Athletic Bilbao mot Rayo Vallecano. Och så har vi Watford mot Sunderland. Sen blir ju sugen när man ser sträcken på Elche att spela underspelet. 9%. Nej, det är helt galet. Ja. Det är det. Men, och den kan vi komma till. Men Jalkemo. Mm. Vi börjar med Tottenham Leicester. Ja. Tottenham som torskade i Champions League, som vi pratade om tidigare i programmet, som är lite så här upp och ner. Men framförallt också ett Leicester som är klappkast. Mm. Hur ska man resonera i den här matchen? Att jag, om jag bara får så här spekulera, så tycker jag att sträcken på överspelet är väldigt rimliga på 78%. Jag tror att det kommer bli extremt målrikt. Det har en historia att bli väldigt målrikt mellan de här lagen. Harry Kane tror jag 20 poäng de senaste 16 matcherna mot Leicester. Där har vi en historia. Son väntas bli bänkad och Dejan tror vi spelar. Mm. Så kul svensk perspektiv också. Sen, alltså så här, Leicester, kollar man spelare för spelare, det är inte ett dåligt lag. De har väldigt bra offensiv. De har Daka, de har Iheanacho, de har Jamie Vardy, James Maddison. Alltså det finns väldigt högkvalitativa spelare. Mm. Någon gång måste man ju komma i fatta. Jag vet ju att du har garderat upp den här på din rad. Och jag tycker verkligen att den här står 6% på tvåan. Ja. Det lockar. Jag har spikat ettan och överspelet som det är just nu. Mm. Men Spurs spelar en bortamatch i Europa. Leicester är helt utvilade. Mm. Från förra veckan också. Har fått gnugga på träningsplanen. Så, Spurs är jättefavoriter, absolut. Men jag tycker att de är översträckade. Jag har inte med tvåan, men jag har med krysset. Och det är för att jag tycker Leicester är, de är svaga defensivt, men jag tycker ändå att de kan skada offensivt. Och det finns fortfarande många bra spelare offensivt i det laget. Och jag är inte helt övertygad om Tottenham. Så att ett kryss är absolut framför mig. Och då 12% som har valt det, då tycker jag att det är väldigt fint. Jag gillar det. Sabri, finns det någon match här som du vill dyka ner i? Nej, men dels det ni är inne på, det är det här med översträcka. Det är lite så jag resonerar. Jag tycker att Tottenham är verkligen översträcka. 65-70, där tycker jag är mer än rimlig procent. Du har säkert två eller? Ja, nej men alltså den vågade spelaren har ju kryss 2 här. Den som inte är lika vågad, den kanske någonstans helgarderar den. Men jag är lite inne på match 9 faktiskt. Watford Sunderland där. Mm. Det är två nykomlingar. Den ena kom upp, den andra åkte ur Premier League. Sträcken ganska jämna. Sunderland är före Watford i tabellen, men i grunden är Watford ett mycket bättre lag än Sunderland. Och jag tycker att det är en bra spiketta att kunna gå på. Och Watford kryssar inte så mycket, men det är väl lite vinna eller försvinna lite sådär för Watford. Men i grunden är Watford ett bättre lag, de är starka hemma. Så jag skulle gå på spiken där och då, eftersom du spikar 46%, sen är jag inte riktigt överens med min egen hjärna om jag ska spela över eller under. Nej. Så jag har båda. Ja. Men jag tycker det är en vågad spik att ta på en lapp där vi har liksom tre tydliga favoriter i Barcelona, Newcastle och Spurs. Ska det bli utdelning, måste du fälla någon av de här? Ja, absolut. Jag tycker den är lite jobbig. Jag tycker Championship är jobbigt. Och jag tycker att jag körde mitt wildcard på sista matchen faktiskt, match nummer 9. Just för att så slipper jag bara tänka på den. Men angående match nummer 6 då, Barcelona Elche. Som du nämnde, Jalkemo, det är alltså 1% som har tagit med tvåan där. Grejen med Barcelona är ju så här, tidigare då kan man känna så här, men Champions League, men alltså så här, Barcelonas rotation, det är ju otroliga spelare som vill visa framfötterna i sådana här matcher. Och därför är ju överspelet, alltså så här,
9% lockar. Och nu, men, nu väntar ett landslagsuppehåll också. Exakt, så man kommer gå för den här matchen stenhårt. Ska jag säga ett tecken som jag ser som sticker ut på den här kugången? Under spelet i Newcastle Bournemouth. Eddie Howe var väldigt reserverad med att säga om Saint-Maximin är tillbaka, om Bruno Guimarães är tillbaka. Och Newcastle, nej, men de är stabila defensivt. Bournemouth kommer också vilja Täppa igen defensivt. Man har kommit igång, man tog en poäng mot Wolverhampton bland annat med nya tränare. Sen vann man väl precis innan Queen Elizabeth gick bort. Så underspelet i 24% här tycker jag är jättelockande. Mm. Sen, förlåt, eller var det någon annan match du ville gå nej, på? Nej, vad vill du lägga till? Nej, men alltså om vi tar Atletico Bilbao, Rayo Vallecano, som man inte kanske har jättemycket koll på. Det enda man tänker att baskerna är väldigt starka hemma. Grejen är att i år har de varit väldigt svaga hemma, samtidigt som Rayo Vallecano har varit riktigt bra på bortaplan. De har gjort, jag tror det är 2 matcher 10 mål. Så det är bland de starkaste bortalagen som kommer. Dock har ju Bilbao spelat 7 matcher i rad under 2,5 mål på hemmaplan. Men det kan vara en liten skräll att ta med kanske. Att ta med. Det, där tror jag att jag kommer gardera upp mig lite. Mm. Där de flesta kanske kommer försöka hitta en spik. Ja, Samuel skriver där. Axel och Galx är slutsålda. Våra andelar redan är väntat. Och om man ser Sabris i strik där i början. Jag vet inte om dina är slutsålda, men... Du och jag är stjärnor i betyg framför våra namn. Han har ju noll. Men om ni vill rygga Sabri och våra andra kuponger så gå in på dob.one/big9 så hittar ni alla där. Eller använd QR-koden i grafiken. Mm. Vi har lite mer faktiskt. Hjälkemo, du har en trippel. Mm. Berätta. En jävligt kul trippel på en match vi var inne på. Med svensk intresse. En klassisk bet-builder. Och det är alltså att Newcastle vinner och håller nollan mot Bournemouth. Och att Alexander Isak är i mål i den här matchen. Vilket jag tror han kommer göra. Han är deras nummer ett. Han möter ett av ligans absolut sämsta lag. Och jag tror verkligen att Newcastle håller nollan. För de har sett väldigt bra ut defensivt. Och Bournemouth är Premier Leagues sämsta lag. Så den här är riktigt taggad på. Ja, alltså Bournemouth borde inte göra mål mot Newcastle. Så att den köper jag. Och ja, man vill ju tro på Alexander Isak. Men det är ju ett jävla eget intresse också. Så det blir dubbelvinst på så många sätt. Alexander Isak, svensk, vill man ska gå bra. Sitter på Trippier och Pope i fantasy, man vill ha nollan. Så det är ju alltså så här, både spelmässigt, FPL-mässigt och svenskmässigt. Så här får man ju liksom allt. Men alltså... Så här är det. Den här är 2+. Ja. Vet du vart den ligger? Vad sa du? Vet du vart den ligger? Berätta. Ja, jag trodde det var att du var en fråga till mig. Dob.1/big6. Kanske ligger exakt. På... Exakt. Ja. Precis. Och då skriver man B-I-G och sen en 6 här. Vill du veta det roliga? Det funkar både med en 6 och 6. Åh! Oh. Bra information. Det visste faktiskt inte jag. Nej. Så modern är vi i Big Six-podden. Ja, snyggt. 086 skriver det helt rätt av Sabriot på 4, tror jag. Då går han för de stora pengarna. Så kanske det är. Men nu kommer vi till det bästa. Det är ju min 100-oddsare. Och här, svanen. Här ska vi se på grejer. Alltså, båda lagen gör mål. Häcken har vi givet. Atletico Madrid, Real Madrid under 2,5 mål. Givet. Everton West Ham, 2 riktigt deppiga lag, under 2,5 mål, givet. Messi gör mål, givet. Barcelona Elche över 8,5 hörnor, jag tror att när de hade, jag kommer inte ihåg vilka det var på besök, på Camp Nou, då hade de 14 hörnor och sånt där. Det kommer vara samma grej, det kommer vara lovat på. När ni kryssar? Den första matchen. Ja, det kanske var mot Rayo. Hur mycket fick du X-Rod så att du la till Barca fulltid? Nej, jag behövde få upp det över 100. Och sen har vi de två besluten där. Bayern München ska slå Augsburg, det löser dem. Sen ska Roma slå Atalanta. Här är det som jag tycker är lite jobbigt. Forza, deppigt om den här sitter. Det är ju dagens särskilt, det är Europas mest välmående klubb, så ja, det där löser de. Men Atalanta är också välmående. Ja, de är bra. Kan bli en jävligt rolig match där. Ja, ja. Men jag tror att Roma kan vinna den matchen mot Atalanta. Mår ju som sagt väldigt bra. Roterade här i veckan också. Mm. Många spelare fick lite vila. Så att det... Bra, man ser ju här att Pontus skrev att ATG har reagerat på hur säker den här är. De har sänkt oddset 97. Du ser. Axel ligger ju före. Axel har klarat spelet. Ja, exakt. Jag har redan varit... Varvat skiten. Så om ni vill rygga min 100-oddsare så skriv in dob.1/100. Så hittar ni den där. Så är det. Snyggt. Men det låter ändå som att ni tycker att den är fin.
Ja, verkligen. Det är Messi som jag inte gillar, men ja. Han har väl slutat göra mål. Vad gjorde han? 6 mål förra året? Gjorde mål förra matchen. Okay. Han är i ligan. Passar ju bara bollen. Ja, det är det som blir jobbigt. Jag tänker att nu är han igång. Ta inte straffar. Nu är han igång. Bayern till raka kryss, jo, men nu fick man vinna när man slog Barca. Tyvärr. Det blir succé där. Mm. Så är det. Nej, så att vi har många, många spel igång. Och man måste vara över 18 år för att spela. Och om man har problem med spelande så finns stödlinjen.se. Svanen. Mm. Det är jag. Jag sa ju till dig innan att vi ska kolla lite på ett klipp från Destination Europa. Åh, just det. Det ska vi göra. Roderby. Exakt, sen är det chattens halvtimme. För att vi har ju Dortmund mot Schalke lördag 15.30, det vill säga idag 15.30. Så vi tar och kollar på när jag och Kristoffer Svanemar var i Gelsenkirchen, Europas överlägset täppigaste stad. Ja. Och skulle gå på den här matchen. Jag har klippt ihop lite från Destination Europa-avsnittet. Okej. Okay. Det har blivit dags för derby. Schalke 04 mot Borussia Dortmund. Och då får faktiskt klassikermötet som Bayern München-Dortmund eller hipsterderbyt Hamburg-St. Pauli ursäkta. Det här är matchernas match i Tyskland. I hate Dortmund like Real Madrid and Barcelona. The mother of all derbies. It's the mother. Yeah, it's the mother of all derbies. For most of the fans, the derby is more important to win than the championship. It's like River Plate and Boca Juniors. It's pure hate. It's only pure hate. I hate Dortmund. All right, so tomorrow's game. What, first of all, what do you call it? Is it Ruhr Derby, Revier Derby, or what is it? Well, it's Revier Derby, we call it, I think. Or the Derby, just. Okay. Because so for us, it's the greatest derby in Germany, of course. And no others can compete with that. So, but how big and how important is this game for you? For us, at our, as a club, it's just a match like every other. But for the fans, it's a huge importance. Because as the both clubs are very close, it's about 30 kilometers, the people meet Dortmund fans when they work, when they go shopping, everywhere. So the fans of both clubs don't have a big distance between them. They're just colleagues or friends, but the days before the match, the friendship is over. We saw some recent games when we looked in the history. Last season, 4-4. Before that one, 3-3 in 2008, or when Jens Lehmann scored a goal. How come that this game always becomes this exciting? Well, we saw some scoreless draws as well, we have to admit. But it's, I think, the emotional atmosphere of the fans is even with the players, and so they are able to give about 110% in that match. Vet ju sannoliken hur man klär in och sätter sin prägel på sin egen bar i alla fall. Och hur man tar fram anti-Dortmund-shots. Ska vi testa om det är något bra? Inte helt dum alltså. Nu är det full jävla hets här inne. Den här ramsan är rätt lätt att förstå. För allt. Trycket de skapar här inne, det slår faktiskt det mesta jag varit på. Ruskiga ljudnivåer när de väl trummade igång. Så får ni chansen att åka hit, då tycker jag verkligen ni ska göra det. Ja,
där såg ni ett litet klipp från när vi var i Gelsenkirchen och såg den här matchen då. Och som ni hörde supporterna säga, det här är ju en match som betyder väldigt mycket. Och det, som, alltså det är ju ett lite bortglömt derby i fotbollseuropa. Mm. Det är det rankat, som de pratar, vilka är största derbyn och pratar om, ja, det är Milano-derbyt och det pratas El Clasico och så vidare. Men det här är ju ett av de absolut största. Men det har ju blivit lite kantstött med tanke på Schalkes kräftgång. Så är det. Alltså, de är ju nykomliga nu. Så att allt annat än en Dortmund-slakt är väl och, är ju liksom förvånande. Men alltså, det märktes ju när vi var där. Att, du sa det ju själv att en av de deppigaste ställena man har varit på. Och det märktes ju för att det var ju helt dött fram tills matchdag. Mm. Då levde ju... Så att det är väl kanske hårt att säga, men det är så här, det enda de har där, det är ju liksom fotbollen. Mm. Och det låter ju klyschigt och sådär, men det var ju verkligen så. Alltså du och jag kom ju dit, jag tror matchen var söndag, du och jag kom dit fredag kväll. Kom ihåg att vi typ skulle gå och käka vid 21, allt var stängt. Alltså det gick inte att äta. Man bara, vad är det som pågår? Men det man ändå såg var att överallt i staden så var det ju bara Schalke flaggor. Hur stort är Gelsenkirchen? Pyttelite. Det där då? Ja, väldigt lite. Det är Düsseldorf som är liksom... Ja, för alltså, jag såg alltså United möta Leverkusen. David Moyes slaktade Leverkusen med 5-0, Danny. ja, men då, vi flög till Düsseldorf, bodde i Köln. Och Köln är ju en fantastisk stad. Men Leverkusen, där var verkligen samma... Alltså, Erik Niva hade ju något When We Were Kings-avsnitt om Leverkusen och det här är typ den deppigaste stadion någonsin har varit i. Då kan jag tänka mig att Nat Gelsinger känner på samma nivå. Ja, det är absolut på samma nivå. Framförallt så kändes det inte riktigt som en stad. Alltså det var typ en liten gata som var stan. Ja, det är och så en var by, det något torg. Ja, det var mer och vilket är sjukt då att de har den arenan, den klubben, alltså dignitet utav fotbollsklubb. Och sen så, det här var en av våra första resor tillsammans. Ja. Så att man får ju revidera det man sa på slutet, att det blev ju nästan bättre och bättre för hela den här säsongen. Där sa du ju 5+, men sen så insåg du relation till de övriga. I relation till övriga så... Tre. Men jag tycker att så här, jag har varit på Dortmunds arena också och sett Dortmund slakta återigen Bayer Leverkusen med 6-3. Dortmunds arena-stämning tycker jag är väldigt överskattad. Mm. Och visst, en match är en match, men vinner man med... Jag tror alla vi som har ett lag, både i Sverige och utomlands, vet vad det skulle vara för stämning. Ifall, säg att United hade skickat på Arsenal med 6-3, det hade nog varit ganska fet stämning. 8-2 har vi gjort. Ja, exakt. Det var nog ganska bra stämning. Fick jag det sagt också. Medan här var det liksom lite mjäkigt, tyckte jag. Lite överskattat i Dortmund. Medan jag tyckte Schalke var mycket, mycket bättre på läktarna än vad Dortmund var. Så att men fet arena. Jävligt, och fet upplevelse. Ja, det var det. Det får man säga. Halvtimmen krymper, chattens. Ja, precis. Det var det jag skulle säga. Vi ska kliva in på den. Ja, 4 minuter, herregud. Ja, så att vi kör chattens halvtimme nu helt enkelt. Så, nu är det bara att skriva. Och ni har fått en utmaning i början av avsnittet att det ska vara kvalitet mot i år. Alltså, Brian börjar starkt med hej, tjena, god dag. Vad heter den låten? Tjabba, tjena, hallå. Ja, exakt. För övrigt var, så skrev vi ut där. Ska ni på den matchen bo i Dortmund? Dortmund är inte heller en toppstad, va? Och bo i Düsseldorf. Ja. Eller Köln. Framförallt så är det en stad mer än både Gelsenkirchen och... Hur mår ni? Sabri, känns lite nere? Nej, fan. Lite trött bara. Du var inte så inne i tysk fotboll kanske? Va? Jo, men det är bra där. det är bra! Vet du vad? Här har vi ju för övrigt helgens höjdare då. Just det. Och kallar ut lite uppdaterad grafik. Kallar ut lite ny grafik. Ja, sexigt alltså. Fan, men hajar man lite, till. Lite färger och grejer. Att Monza Juve hittar in. För Kalle sa också, jag kommer tyvärr inte kunna ta med Barcelona Elche. Alltså det är en sorg, men jag köper det. Men då hittar ni med Monza Juve. Den är ju faktiskt... Du berättade ju lite om varför. Den är ju faktiskt lite kittlande. Men Roma, Atalanta, Milan, Napoli söndag 15, söndag 20:45. Det är faktiskt två riktigt, riktigt bra matcher. Ja, där. Och sen så har vi vi har ju dubbla studiodagar på C-more. Så att även Atleti, Real Madrid är ju, jag kan ju tycka att det är märkligt, men Madrid-derbyt är huvudmatch medan Milan-Napoli är sidosås. Mm. Men det är en jävla kväll på C-more med Milan-Napoli, Atleti, Real. Mm. Det får du ändå hålla med. Magarbaro, sidosås. Ja, jag tycker det. Vad kommer det ifrån? Lyon PSG har vi där också, ja. Ja, det är då Messi ska göra mål. Just, ja det gör han ju inte då. Sabri, dina tankar om SHL-premiären? Ja, jag ser Linköping som stora favoriter. Är det så? Det var den första klubben jag kom på. Är de kvar i SHL? Ja, det är de.
Ingen aning faktiskt. Okej, ska vi se om vi hittar... Som jag aldrig vunnit något. Vad har Frölunda för... Flandy skriver, eller börjar igång här i södra. Ja, men skicka in lite frågor då, Flandy. Ursprungsamerikaner. Ge oss lite frågor, eller lite tankar, sånt som vi ska diskutera. Mm. Helgens hud. Vad väljer Svanemar? Friends eller Spånga IPs gräs? Jävla fråga. Spånga IPs. Green Team TV, det är det där kontot som brukar vilja att folk ska ansluta till den där pizzerian i Mariehäll. Ja, just det. Och ses på en bärs varje lördag dag. Sen ska vi ju säga att Friends-matta har ju blivit bättre. Det har inte alls varit samma klagomål den här säsongen. Nej. På Idol. Alltså, jag har blivit sugen pizza och bärs. Mitt tåg hem går ju 14 idag, så jag har ju 2 timmar. Ska vi ta det, eller? Ja. Ja, då gör vi det. Mm. Kanske inte i Mariehäll, men här runt hörnet kanske. Ja. Faradona hattrick på söndag, incoming. Lundgrens Uppland skriver, när ett lag har utspark, varför lägger sig inte en gubbe framför bollen så målvakten petar den i huvudet på honom, sen är det bara att plocka upp den i händerna? Geni, eller? Geni. Alltså, det går någonsin. Ju också att bara, alltså, så pass hög teknisk nivå är det ju att målvakten kan ju också bara chippa upp den och så kan man nicka tillbaka. Men anfallarna får inte gå in. Nej, exakt. Får man göra det som målvakt, alltså att du står där och jag bara chippar den du nickar. Jag tror, alltså enligt regelboken, att man får göra en tydlig så här, jag chippar till dig, du nickar tillbaka. Hör av dig DM. Målen måste utanför innan tyvärr. Ja, precis. Då måste det ju vara en... Alltså... De måste utanför målområdet, ja. Men precis, passar den innanför straffområdet. Precis, det är ju nytt att man får vara inne i straffområdet, ja. Så att det är ju inte så långt. Det hade ju varit, det är, alltså visst att man kan chippa upp det, men det är roligare om någon lägger sig platt bara. Kör planka. Bredsida i skallen. Rakt där. Jo, folk skriver att man inte får göra så. Jag har också hört, men varför? Alltså gult kort indirekt frispark för att man kringgår reglerna. Varför får man inte lobba upp den på huvudet på någon som nickar hem den? Alltså vad står i regelboken? Kan man ge oss? Men det är det jag hörde. Men det måste ju vara, alltså det är ju otroligt. Det är ju maskning. Alltså, då kan man ju maska hur mycket som helst. Genialt. Stå och kippa upp den lika. Genialt. Det är ju som när det var innebandy förut när man fick glida hem till målvakten och han fick ta upp den med händerna. Stod de bakom kassen, kippa upp den till keeper. Han fintade kastet ut, rullade ut den bakom mål igen, så stod han där. Men det måste ju upp över halvplan. Det ändrade de. Mm. Innan var det ju inte så. Nej, just det. Inte Kvaradona ovärdigt Maradona. Jo, det är väl klart att det är det. Det är det som är, det är liksom, det är lite kul bara. Men är det är ju bara för att, vad heter han ens? Kvaratskhelia. Ja, det kan man nästan säga. Ja, nu börjar du ju sätta sig. Liksom. Det är inte så svårt. Nej. Alltså man lär ju sig. Det är ju som De Ketelaar. Ja. Som ju i början var omöjligt. Men alltså, nu är det alltså De Ketelaar, inte De Ketelaar? De Ketelaar. Ja, så säger jag. Okay. Vad heter det iranska spelaren då? Han gjorde mål i veckan. Alireza Jahanbakhsh. Jahanbakhsh. Det är mål i veckan. Fan, vad trevligt. Vi hade en ruskigt lång fråga på Twitchen där. Det var någon som skrev det också. Twitchen är världens längsta fråga. Där, Oskar. Jävla lång fråga på Twitchen. Boja. Måste Sverige ändra sitt sätt att spela fotboll på? Från Lagerbäck till Janne så har det varit negativ fotboll som bara handlar om att ta sig till mästerskapen och aldrig försöka komma någonstans. Även fast man är underdog ska man ju spela fotboll som till exempel Danmark som sedan EM 2012 faktiskt spelat bra fotboll och kunnat utmana de stora nationerna. Stor fråga, men... Så att man säger orkar inte. Nej, men den är ju stor liksom. Ja, men någonstans i ett landslag, vi har ju haft den här diskussionen förut, ja. Och vi har ju varit oense i frågan tidigare, men... I ett landslag så har du ju inte samma möjligheter att liksom påbörja en process. Alltså, Pep Guardiola i ett landslag kommer ju aldrig leverera samma fotboll som man gör i City. För att de är beroende av daglig träning, av spelmönster och hela den grejen. Och då måste man fråga sig, har Sverige de spelarna... Kommer det variera så mycket? Är Pep sätt att spela verkligen bara klubblagssätt? Nej, men för att få maximalt resultat, ja. Alltså skulle han ta över Spanien så skulle man ändå... Jo, han skulle kunna sätta den spelidén, men alltså så här, för mig... Jag tycker att ni har haft intressanta gäster i Fotbollsmorgon den här och förra veckan när man pratar om jämförelsevis hur man tränar med Danmark och Norge. Och jag tror att det mer handlar om kvaliteten på spelare i Sverige kontra svenska tränare. Sen, jag tycker att Janne är lite daterad taktisk, att det kan finnas något bättre, men samtidigt, det Janne har gjort resultatmässigt med svenska landslaget går inte att ifrågasätta, framförallt inte kvartsfinalen i VM. Sverige kan inte åka till Italien och försöka spela fotboll. Vi är inte tillräckligt bra. Och att Danmark gör och att Norge nu börjar göra det är för att de ligger före oss på ungdomssektionen och det är där vi måste börja för att få en modern tränare. Men samtidigt så här, med alla tränare, det är ju så här, man kan, som du säger, man kan gratta dem för att de har gjort bra resultat, men när de börjar tappa det lite, både liksom supportrar vänder sig emot dem, kanske vissa spelare är liksom trötta på Jannes sätt,
då handlar det inte om vad man har gjort, utan då måste man bara tack för det här och så går man vidare. Jag vet, men vi har ju varit med om det här i svensk fotboll tidigare när vi var trötta på Lasse Lagerberg. Hamrén. Och då kommer Hamrén in och vi ska spela Shining och hela den här grejen och vi har inte materialet till att göra det. Så det är också så här, titta på den här truppen, vi kan ju ta upp den igen. Ska den truppen börja spela possession fotboll och rulla ut nationer? Nej, vi har inte de spelarna. Nej. Och tittar du på Dejan Kulusevski, tittar du på Elanga, det är spelare där det ska gå undan rakt framåt. Det är inte liksom tiki-taka-boll. Alltså, kolla på det centrala mittfältet. Kolla på de här mittbackarna. Ska det vara spelförande mittbackar så står du det är ju bra på. Ska Janne då bara så här, vi har två träningar. Let's do tiki-taka. Alltså, det går ju men, inte. Ja, det fattar jag att de inte behöver göra. Men man kan ju liksom så här, vi spelar fortfarande en 4-4-2 med ganska statiska, vanliga ytterbackar. Medan liksom hela världen går det har vi ju wingbacks. Alltså, ja, men tittar man på hur vi har spelat så har vi ju hela tiden under Janne spelat med boll trebackslinje. Ludvigsson eller Augustinsson flyttar upp, Foppa kommer in och blir tia. Så, liksom, exakt som vi Norrköping spelade. Elanga, Isak och Kulusevski, då känner man ju spontant att här borde vi kunna kontra sönder nästan vilket landslag som helst. Men det jag tycker att du gör en god poäng av är när du är klubblagstränare, då kan du ju också välja spelartyper att som värva in liksom, tillsammans idé, med sportchefen liksom. Såklart som passar din idé. Självklart. När du är förbundskapten för ett landslag, då har du de spelarna du har att välja mellan. Och då får du ju utgå från dem. Och om det är, ponera då att du har fyra hypersnabba yttrar i ditt lag, då kanske man ska spela kontringsfotboll. Då kanske man inte ska spela ett spel där det är 80% mål. Sverige är ju bra, alltså så här, Vigge också, så här, folk glömmer det, men Vigge är ju en extremt smart mittback när man ligger lågt. Han passar, han är ju helt fenomenalt bra i svenska landslaget, men medan en hög backlinje som United på något sätt har velat spela så håller han inte för att han är för dålig bakom sig. Nej, och så här, Davod King här frågar, varför måste förbundskaptenen vara svensk? Ta in någon från utlandet. Gärna för mig, men alltså, det är fortfarande de här spelarna han har i truppen. Det är det vi har att liksom använda oss utav. Och så här, absolut Elanga, men ska vi vara ärliga, Elanga kom fram igår. Ja. Det är inte så att Elanga är en världsspelare. Nej. När vi har sett honom i landslaget, det har inte varit wow. Det har varit så här, du potential och spännande. Absolut. Och så där, men det kommer alltid vara så här, folk vill alltid ha förändring. Alltså, det är bara så det är. Så och, då kommer man tjata sig till att Janne försvinner, så kommer någon ny kommer in. Men landslaget kan vi ju diskutera jävligt länge. Så här, det är det som är skillnaden. I landslaget där kan man ju spy på att folk pratar om så här projekt eller process. Det är inte landslagsfotboll. Landslagsfotboll är resultat nästa samling. Mm. Vilka spelare är fräscha, vilka spelare är i form, vilka spelare litar man på. Och så här, frågar man alla tränare och alla spelare så handlar det också om så här relationer på plan. Det är inte bara om de här har kört ihop länge. Det är inte bara så här, nu är det fyra som är lite bättre form. Kasta in dem och så kommer det bli jättebra. För de har inte spelat ihop, de har inte tränat ihop. Men det är där jag touchar på förut när vi pratar om att folk som ifrågasätter och idiotförklarar att Harry Maguire spelar på engelska landslaget. Han har varit jättebra i engelska landslaget. Han har tagit dem till en semifinal i VM och en final i EM. Han blottas ju inte lika mycket. Nej, för att Southgate är en väldigt, alltså så här, tillbakadragen, spelar ofta med en femback. Och där är Maguire bra när han får stå och liksom nicka bort bollar och stå rätt. Och han har en underskattad passningsfot. Sen att folk bara nej, men nu är tydligen ge mig något namn, men typ Ben White, han är asbra i Arsenal. Han ska peta, han platsar inte ens innan skadan på mittbacken. Nej, men så här, Tyron Mings ska in i laget och så här, nej det funkar inte så. Alltså man måste så här spelare som kan system och är tränarfavoriter bara för att de är dålig form i klubblag så måste man ändå förstå, det är olika lag. Mm. Ja, exakt. Det var någon som skrev, formera eran 11 för landslaget. Om vi tar upp truppen igen här då, får bara se vad ni hade velat, hur ni hade velat ställa upp om ni var förbundskaptener. Med den här truppen då, vad säger vi? Ja, de har väl börjat snegla på 4-3-3. Och då blir det väl Robin Olsen i mål. Alltså Robin Olsen är väl den bästa målvakten. Sen är det ju sorgligt att han inte spelar så mycket fotboll. Mm. Den bästa högerbacken i truppen är väl Daniel Sundgren. Även om jag är jättefärgad i den frågan. Mm. Men han spelar ändå Champions League. Liksom. Mm. Vigge Hien och Augustinsson. Ja, Vigge Hien och Augustinsson är väl relativt givet. Otroligt att Hien är given plötsligt från ingenstans. Spelar ju fotboll i Serie A. Nej, så är det ju. Kurtulus form är svag.
Martin Olsson, darrig säsong. Dagerstål, jag har inte sett honom sen Peking. Ja, men så känns det som att så, liksom, folk har lite generellt dålig koll. Dagen var bra i Peking ska sägas, men alltså, så, det säger ju någonting när Filip Dagerstål ska, alltså så här. Ja, exakt. Yes, alltså, jag tycker han var, ja, men visar sin nivå i Allsvenskan när han kom tillbaka nu. Men... Sen vad har vi då? Det är väl 4-3-3 som ska lira, så då ska det väl vara... Nu ska vi se, det blir väl... Koffe startar ju. Koffe kan just Foppa. I ett tremann i mitt fält. Blir det ja, så? Ja. Foppa som tia, de andra två... Jag är färgad, men jag säger Elanga, Dejan, Isak. Jag tycker att man på något sätt måste... Alltså så här, Viktor Claesson, ja, han gör sitt knugg, men Elanga ska gå för. Det är synd att Jesper Karlsson är skadad. Mm. Honom hade man gärna sett. Verkligen. Och Jordan Larsson. Ska ju vara med. Är han petad? Han är petad. Det, är, alltså, det måste vara något personligt. Han lirar ju det måste vara något personligt. Ja, men han är alltid petad. Ja. Alltså, gång på gång. Ja. Men sen... Ja, nej, men det är väl den elva som är den bästa för liksom, i dagsläget. Ja. Så att, hade vi haft lite bättre wingbacks, alltså så att säga. Vi vill ha en egen kategori med wingbacks också. Exakt. Vi vill bli Brasilien. Jag hade velat spela 3-5-2. Jag tror att Sverige hade varit riktigt bra där. Men det är ju liksom... Det är vi, vi är för fan inga backar. Det är ju det problemet. Men då hade man ju behövt ta tre mittbackar. Och då blir vi ju baktunga liksom. Nu har vi inte ens två mittbackar. Då måste vi ha tre. Hur fan ska vi få ihop det? Fler frågor då? Jag såg någon som frågade vilket derby som ni skulle besöka, om det var Besiktas gala versus Riverbocca. Riverbocca är ju det är derbynas derby. Vi har väl pitchat för den förut, men Copa 90 har väl gjort någon jävla 2 timmars dokumentär om när de möttes i, var det Copa Libertadores finalen, den som blev till slut inställd och flyttad till Madrid efter kaoset. Men den dokumentären är tammen fan det bästa som har gjorts i fotbollsväg, vill jag slå fast. Så den kan man slå på efter avslutad sändning. På YouTube. Fan, Copa 90. Har du inte sett den så ser den. Den är otrolig. Det är bucket list. Högst upp. Tom skriver att Viktor Claesson öser in mål i FCK. Ja, det gör han. Och det är klart att vi glömmer honom. Och det är klart att det är Janne favorit så han kommer i starten. Men nu var frågan vad vi tyckte. Ja. Eller vad det var jag som tog Elanga. Han kommer ju spela och Elanga kommer sitta på bänken. Ja, 100%. Det vet vi. Rufus Metal har frågat 1 miljard gånger dig, Svanen här. Blir det gol? Ändå passivt aggressivt av Axel där med 1 miljon gånger. Ja, lite så. Ja, men alltså, nej, alltså jag backar dig. Svaret är ju frågan ska fram. Svaret är ju nej, det kommer det inte bli. Nej. Framförallt så kommer väl inte Elche göra mål, va? Om man hängde med oss från start idag så berättade du ju att du kommer köra snarare 1-0. Lewandowski. Ja, exakt. 2-0. Lewandowski. Men Axel, på tal om något vi missade i chatten förut, såg du att Dobbe är jävligt snabba? Att de har lagt upp en ny andel med kombinerat din och min rad? För det var någon som frågade det. De ville ha en kombination av min och Jalkes Big Nine-rad. Så nu finns det en kombination där. Så gå in på ATG.se och rygga den också. MUFC Lillen, va? Sök på Copa 90 Super Classico så hittar du. Ja, fan vad fint. Ruskigt bra kvalitet. Men jag såg en fråga om det var någon som hade, om vi hade pratat med Sundgren efter matchen mot PSG, eftersom det ändå är polare för oss. Det enda jag vill flika ni in känner där, honom. Ja, det kanske vi gör. Ja. Men det enda jag vill flika in där, det var att så här, du vet, man har en liten vidrig syn på Mbappé, att han liksom är en diva. En ruggig diva, men så, han var tydligen enligt Daniel en jävligt skön lirare, jävligt så här. Ja, men typ när han blev skadad där, du gick fram och bara, har du ont i, liksom, vad känner du, vad har du ont i, tänk på hälsan, du borde inte spela mer och så vidare. Så att han verkade ruskig skön, medan typ när han pratade om Neymar, då var det så här, det här är så, han kan inte så mycket engelska, han kom dit, du försökte förstå vad som sa, så gick det ifrån. Är undertonen nu att vi är team Mbappé och att Messi är ett svin? Ja, men att vi alltså Mbappé... Höjer sig lite på listan av ärkesvin. Sundgren med liksom, ansvårigheter på plan. Mbappé och Neymar är där och kollar läget. Messi knyter skon. Nej, exakt. Väntat. Messi såg inte att det hände. Han brydde sig inte heller. Men löste han någon tröja eller missade han när han var tvungen att byta? Eller? Det väljer vi att inte kommentera. Okej. Okay. Där har vi honom. Ja. Lilla fickan, va? Nej, jag skojar. Konstatera, stod 1-1 innan han blev utbytt.
Utbytt, skadad. 1-3. Det går undan på 1-1 målet där alltså. Nej, det går undan. Men efter 20 sekunder då? Då hamnar han igen mot en mot Mbappé från halva plan. Efter 20 sekunder. Och så han bara låg så här efter det. Faceplant. Ja. Jobbig jävla situation att hamna i. Okej, drar man helst på Neapelresa med Svanen och drar runt på Vespa och käkar gott italiensk käk, Napoli hem mot Juve, eller drar man på All Inclusive Greklandresa med Sabri och Aten Derby? Harry, släng upp en omröstning på YouTube. Och Jalkan, vad svarar du? Jalkan, har du varit i Aten? Har du varit i någon av städerna? Aten har jag varit i. Han är ju inte, han gjorde sin första Italienresa. Aten, nej, men jag är såld på Italien och Amalfi. Vill jag ju testa. Vad gjorde du i Italien i somras? Ja, men tillbaka. Fan, vad gjorde du i morse? Vad du vass nu. Jag var nyfiken. Vad var det någonstans? Venedig. Ah, Toscana. Ja, ser det. Jag ska väl, jag har varit på båda. Jag måste säga, alltså, Neapel är ju en galen stad. Men Neapel och Aten påminner väldigt mycket om varandra. Så städerna skiljer sig inte så mycket. Ja, vi är Aten i februari, så det var inte så optimalt kanske. Sen kan nog... Alltså, all cred till Maradona, men det finns lite fetare stadios i Grekland, i Aten. Ja, vi har besökt dem. Och de har Pannas första... Ja, Panathinaikos, den här som är... Ja, det var på renoveras. Kariskaki är ju fetare. Det går inte att jämföra det. Vad heter den? Vi har varit på, ingen aning. Va? Vi var på samma Olympiakos, vad heter den? Kariskaki. Okej, okay, ja. Ja, 2+. Feting. Väldigt modern. Panathinaikos arena, det är liksom Skytholms IP som är inbyggd. Den rymmer väl 12 000 eller någonting. Den är... Samuel, hur många gånger har du varit i Borås, Svanen? Nej, jag har varit där. Jag har varit på Elfsborg AIK ett par gånger. Säkert en 3-4. Mm. Det där måste jag säga... Todd också, vad är det för surr? Vilket syftar du på då? Jag måste säga, jag gillar Samuels fråga där, hur många gånger det har varit i Borås. Det är sådana här frågor som jag uppskattar, som kan ta oss till, som kan ta oss till andra platser där vi inte har varit förut. Ja. En tråkig stad, på tal om tråkiga städer. Ja, alltså man är ju ofta på borta matcher, du vet, man är ofta lite halvfull. Ja, jag vet. Man hittar in till en pub, ja. Man kör på, borta sektion och sen hem igen. Samt. Det är inte så att man går på stadsvandring. När du säger det, jag har nog fan aldrig varit i Borås förutom när jag varit på Borås Arena. Nej, men exakt. Nej. Man åker dit. Nej, vad fan ska man göra där? Davod, med en fråga som vi inte ska ta nu med 5 minuter kvar på programmet. Messi eller Maradona, Svanen och Axel, kör! Är det inte läge? Isper, har du några middagstips idag eller? Fick en så här frukost, lunch, middag, utgång någon gång där? Vadå? Var ska man äta ikväll? Ja, jag gjorde lite reklam där för Volta och Supper, men det måste man göra när man äter gratis på ställen, så det ingår väl, eller? Kör tjock döner och Lillis Burger, så kör vi där också. Jag äter gratis på ställen, det är för att det är Svanen som pröjsar åt honom. Så. Du har en stark Elfsborg är mitt andra lag aura tydligen. Asså? Du har Djurgårds aura och Elfsborg i andra lags aura. Det är mycket märkliga spaningar från chatten, men chatten är ju märkbart svag. Notorious skriver FIFA 23 kommer ut om 2 veckor. Kommer ni spela det då? Jag spelar inte mycket FIFA, men ska vi ta upp de här ratingsen som har kommit ut? Eller? Det kan vi faktiskt avsluta med. Ja, men jag är med dig. Jag spelar inte heller FIFA, men det är alltid kul att se de här ratings-grejerna. Så det kan vi kika alltså, på. Jag är inte någon FIFA-motståndare på något sätt, men jag har tappat det lite de senaste åren tyvärr. Man är ju Pro Evolution. Alltså det roligaste med de här... Eller PES. Kalle, har vi dem? This is football, när man kunde filma. 23 bästa spelarna, FIFA 23. Bästa är många på 91 där och det är Benzema, Lewandowski, Mbappé, De Bruyne och Messi. Så det är Salah, Van Dijk, Kricken, Courtois, Neuer på 90. Neymar, Son, Mané, Kimmich, Casemiro, Alisson, Kane, Ederson, Kanté, vilka saknar man här då? På 89, Håland. Alltså den mest nedsatta spelaren här är ju ändå... Alltså det tar emot mitt hjärta att säga att... Men Cristiano Ronaldo är alltså... Men fjärde bäst i världen, femte bäst i världen, det är han ju inte. Nej. Haaland 88, Ronaldo 90, nej. Nej, de ska ju byta plats. Ja, det ska om man är snäll mot Ronaldo. Ja, Ronaldo ska nog inte ens vara med här, alltså, så som det ser ut just nu. Det roligaste med alla de här, det är när man får se klubbarna. Jag såg någon, så här, någon som med Ajax nu, när de får sina... Och det är sådana gliringar mot någon som tror att han är mycket bättre än vad han är på sitt FIFA. Okej, det är roligt med allsvenskan också, men när det blir så Ajax, då var det han, vet han, Bobbery, forwarden där. De har någon snubbe som heter Bobbery. Right. Bobbery. Nej, men alltså han var inte nöjd med sin pace och sånt. Det är så jävla kul. Ja, det får man fan. Det här tycker jag är roligare än att liksom se de här bäst i världen. Men att de reagerar på sina egna... Håland ska 92. Nej, men. Bäst i världen. Nej, men han ska 90.
90 ska han ha. Alltså han ska ju ligga 90. Där med... Håland är ju inte 30. Ja, men vem sätter du helst in i ditt lag som anfallare? Lewandowski eller Håland idag? Benzema. Måste... Håland. Jag älskar Lewandowski. Fan vad jag älskar Lewandowski sen han kom tillbaka. Det går inte att älska en polsk. Men vi kan säga så här, av 91 hade man ju varit Mbappé för alla. Just det, vi ska väl avsluta med... Nortull, lite Nortull. Vi ska väl avsluta med att Nortull, grattis till avancemanget till division 4. Oh! Var är du? Han tar bilden. Ja, där. Okay. Tror jag står längst fram på en lagbild. Men då kommer det att vänta. 3, 4, alltså, de vinner alltså i gårdagens match med 14-1. Axel är anfallare. 90 minuter också igår. 0 mål. Nej, jag gjorde absolut inte 90 minuter igår. Nu förstör du mina stories. Om det handlar om mig så kommer jag fast till att det blir rätt. 0 mål av 14. Och det sköna var, vet ni vad Axel hade för ursäkt idag? När jag kom in och hånade honom för det. Då körde han ju också den här. Jo, fast jag blev ju inbytt när det stod 8-0. Bara, ja, fast ni gör ju 6 till. Alltså, ni var ju inte klara med 8. Men Svanen, ni gör ju 6 till, Svanen, gubben. Du nämner ju inte min assist här, Svanen. Sekundär i sammanhanget. Du är anfallare. Okej, om du var back och bara, men jag hade en assist. Men du är anfallare. Jag kan, laget gör 14 det är som, mål. Det är som Sala, eller det är som Forza skriver här. Tänk dig Sala i 9-0-vinsten. Det var ju uselt. Det klickade bara inte riktigt. Det var uselt. Nej, men så är det. Det är klart att om man inte gör en stark säsong, det är bara att konstatera. Men laget gör det. Där kan vi i alla fall säga, ligger man i division 5, vill gå upp till division 4, då värvar man Axel. För att det är tredje gången du går upp till division 4, eller hur? Så är det. Vi kan säga, Nortulls senaste år har alltså varit femman. Till, alltså från division 5 till 4. Ner till femman. Till 4. Till femman. Och nu till 4 igen. Så ska nästa du säga år, att ni är ett jojo-lag? Nästa år hittar ni oss i division 5, ja. Eller alltså året efter då. Boom. Jag måste bamse. Har folk förstår folk vad all inclusive med mig betyder? För då tror jag den där... Vi såg din video du skickade senast och det är fan inget jag hade velat vara med på. Nej. Jag måste bara säga, jag har hållit den här informationen till mig. För att jag gillar inte att ha fel. Men det var ju en som skickade DM till mig förra veckan. Och han simulerar ju en FM-säsong med Håland. Ah. Men det var ju dock 22. Så det är, vi måste ju avvakta 23 för att få... Det här är lite 18. Som den här... 18 mål. Jo, men det där var FIFA. Han, Football Manager står det ju. Håland gjorde 18 mål i Kalmar på min Football Manager save. Ja. Nej, men han som skrev till mig 26. Han gör inte 30. Nej, 26. Och där står det 18. Alltså, det här är facit. Nej, men alltså, Håland är ju satt. Vi måste få Håland stats på FM23 när det kommer. Då har vi facit. Jo, det här är bara en liten fingervisning. Ja. En ganska tydlig ni leder. Om vi ska snudda vid politiken igen utan att prata politik. Det kommer ju ut så här valundersökningar så här, från både SVT och TV4. Båda hade fel. Ni har vunnit valundersökningen. Det här är trots allt ingen undersökning. Vi avvaktar FM23. Eller Usabri. Ja, det är alltså för 30 mål smäller han i kameran. Ska vi vänta in FM24 också? Det enda jag vet är att vi har två stycken fingervisningar och båda talar för oss. Mm. 20 på min FIFA-karriär. Men fuck ja. FIFA. Jo, men alltså det är inte någonstans i det övertaget. Han löser inte 30 någonstans. Och då framförallt inte i verkligheten. Ja, men de ska ropa hem seger. Men de har ju säkert sålt allsvenskans bästa spelare. Romario. Det tror jag inte. Nej, men om Håland kommer, vem är bäst? Håland eller Romario? Ja, det är ju jämnt. Todd säger, kan inte gå ut på Sabris videohälsning? Nej. Håland gjorde 34 för IFK Göteborg. Ja, men det var ju inte caset. Nej. Det var ju Kalmar FF som vi pratade om. Det var Kalmar, inte blåvitt. Ja. Men vi hörde, klockan är 12. Så är det. Ska avsluta dagens program. Jävla fin lördag. Ja, faktiskt. Kul program. Och det bästa med hela lördagen, som sagt, det är att 16:15 så ska Svanen hylla Barcelona. Ja. Det blir spännande. Barcelche, med Marcelo och, som expert. Och fan, det är landslagsfotboll nästa gång. Vi är ju inte här då. Nej. Det är lite vemodigt. Men ryktas som en liten golftrip till Norrköping. Ja, så är det. 3 av 4 ska åka iväg och spela golf. Sabri, du lirar inte golf. Fan vad jag är med bra på att svinga. Just det är det. Sant. Men... Vad fan har jag gjort nu? Alltså, jag tänker verbalt. Eller vad tänker du? Nej, jag tänker ingenting. Men vilka ska med? Har ni satt reglerna innan och så här, inga påhittade... Jag
Vi håller, så, vi har orkat vi håller det där tjafset dagen efter. Framförallt håller vi Viktor långt borta ifrån. Viktor får inte vara med och bestämma regler. Men nej. Alltså är det krök efter kan jag kanske Isberg komma upp till Norrköping? Ner. Ja, anslut. Alltså. Ner. Ja, men alltså, det är helt sjukt. Vet du, nej, det är jag och Nordin Gerzic. Nej, men om det går. Hör du det här? Man bara upp. Och sen här andra bara. Det ligger ner. Alltså så här, jag köper om det är så här Degerfors eller Karlstad som typ är i Silje. Men att Norrköping är söderut, det borde man ändå veta. Borde man det? Jag var på tal om Nordin Gerzic. Han var nyss där och såg också AIK. Han märkte inte att de åkte söderut på E4. Han bara, vi snart i Norrland. Jag var där för 3 veckor sedan. Men allt ligger upp för mig. Så det är... Nej, men då får vi ett litet inslag på golfrundan. Inget inslag så kanske, men vi kan filma lite och se kanske någonting vi kan dela med oss. Vem vinner? Troligtvis Svanen. Vi vet ju i alla fall hur mycket Viktors psyke havererade senast. Och nu när vi tävlar mot varandra. Där kommer vi trycka på. Där kommer vi trycka på. Då vann ju oss Viktor lagtävlingen överlägset. När han själva dittar på reglerna. Flandy tackar Kalle och Harry också. Bra sagt. Kalle och Harry, ja, bra sändning. Starka idag. Kontrollrummet är det starkt. Det var inget, har inte varit några. Alltså, lätt 2 starka plus. Alltså, klart godkända idag. Han hade ju liksom sin fadäs medan han skulle visa 12-13. Det är ju 12. Och det är ju liksom ner. På hela. Men Harry har ett jobb. Han ska se vem som är snabbast på knappen. Och han lyckas ju inte med mitt det. Favoritmoment kanske på hela säsongen. Alltså, han skulle visa upp. Där det var säsongen 12-13. Ja, visar upp 7. Hur ska jag någonsin kunna förstå det här? Helt sanslöst. Ja. Men Harry visar ju 3 så här också. Nu är vi klara. Som ingen gör. Varberg då? Uppåt eller neråt? Fan, ligger det någonstans? Där är det innebandy, så det ligger neråt. Men du är osäker, eller? Nej. Jo. Nej, vi är neråt. Nej, det är uppåt. Snett neråt. Jag skojar, det är tok neråt. Absolut neråt. Ah. Nu avslutar vi dagens program som vi skrev själva. Vi är tillbaka lördagen den 1 oktober. Då ses vi. Tja! Utah Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG.